holla back. My black gold, ain't nothing wrong. And it love is all we need. I'm coming for all my spot with the hooks. Never get along, cause that pressure's strong. Yeah. I live life on the edge. Heard niggas say Icy was dead. Bull, you wanna grab Icy's bread? That's when Icy led. Dropping foes one by one and keep him hot like the sun. My son always did what I had to. It ain't like I was glad to, but I hustle cause I have to. Ain't looking back no longer. It hurt my karma to see my people thirst for ganja more than water. I put it on my unborn daughter. The block's warmer. The cops keep my people caught up, nigga. This the way that I was brought up, nigga. To be a rebel, I gotta keep my squad up, nigga. Never wished upon a star. Wish to be a little bit taller. Only wish to be where we are. But dumb pricks wanna see us fall. The government try to lead us off, and a man wanna eat us all. So I charge to the day I see no tomorrow. As long as my heart filled with pain and sorrow, it ain't like chicken ass for a meal to borrow. So my man Pat gets like, do you follow? We in the streets with a hard ass act to follow. We gotta eat, but the truth's too hard to swallow. My peeps deep, and we won't fall back in the everyday struggle on the track. Holla back. My black gold, ain't nothing wrong. And it loves all. Hej och hjärtligt välkomna till Gatuslang avsnitt nummer 39. Och undrar ni varför jag låter så här glad, så är det för att jag har fått konstruktiv kritik om att jag borde låta lite gladare i introt. Så att jag gör ett försök här och lägger på sånt här låtsas smil som förhoppningsvis ska gå igenom mikrofonen. Det ni hörde här först var LD tillsammans med Glacius The Icy då, My Block, My Hood, från LDs skiva som finns att ladda ner gratis på wow.nu. Och jag har ganska mycket jag vill säga i det här introt faktiskt, med tanke på att det här är säsongens sista avsnitt av Gatuslang. Det är så att jag har sänt, varenda vecka har jag producerat ett avsnitt av Gatuslang sedan 31 augusti 2012. Och det har tagit mycket tid och jag behöver vila. Fast egentligen i det här fallet så handlar det inte om vila, utan att jag måste jobba heltid för att ha råd med hyra och mat helt enkelt. Så jag ska iväg på ett sommarkollo i 4 veckor från och med imorgon. Så att that's about it. Och där har jag svårt att göra intervjuer ute på Väddö där jag ska vara på Barnens ö. Så det får helt enkelt bli så att det blir en paus i Gatuslang fram till i slutet av juli, början av augusti någonting. Men inte behöver ni vara ledsna för det, för det finns ju andra sköna podcasts där ute som relaterar till hiphop av olika slag. Bland annat har ni ju Vad blir det för rap, som jag har tipsat om tidigare. Ni har Oskar Lindros som nyligen gästade Värvet, om ni har missat den. Tyvärr snackades det inte så mycket om hiphop, vilket man hade hoppats på. Men det är ändå en person som har rötter inom hiphop. Och sen tidigare har ju även Kristoffer Triumf pratat med Petter. Jag kan också passa på och tipsa om Juan Epstein som intervjuar amerikanska hiphopartister av rang. Och han har ju producerat i flera år. Det finns ju hur mycket intervjuer som helst. Så där kan ni ju verkligen möjlighet att ligga på beachen och bara fördjupa er i hiphop. Tyvärr inte då svensk hiphop. Sen har ni också Fresh Coast och Amethysts, en kärleksattack på svensk hiphop. Två radioshower där ni, som ni kan streama online hela sommaren. Fresh Coast har också gjort en intervju med Glacius The Icy då, eller Glacius Mr. Livin, som är denna veckans gatuslang. Så passa på och lyssna på det. De tar bland annat upp Swedish Ish-EPn där Glacius gör en låt med El Fudge, någonting som jag inte tog med i det här avsnittet. För Glacius var ju så oerhört hungrig här under en viss period i början av 2000-talet. Så att det blev helt enkelt så att den missades någonstans på vägen. Ber om ursäkt för det. Sen vill jag också passa på att tipsa om Facebook, Twitter, Instagram. Och sprid gärna ordet. Tagga gärna Gatuslang. Hashtaggare på Instagram. Men jag är också jätteglad att få presentera Gatuslang t-shirtsen som äntligen är klara. Tack till Daniel som har stått för design, och tack för Billy från Wizzy Clothing som har trott på det här och lagt in pengar och satsat på det här. Så att gå in på Wizzy Clothing, alltså Wizzy med W
och 2 Z. Wizzyclothing.com, där kan ni beställa vita och svarta gatuslang t-shirts med tryck på bröstet och tryck på ryggen med gatuslangs 25 första gäster. Och de kostar bara 200 pix. Så att supporta gatuslang genom att göra det. Alla pengar som de här t-shirtsen går plus, vilket är ganska lite, går tillbaka i gatuslang-projektet. Och nu till gatuslangs 39:e gäst, Glacius the Icy då, eller Sipo som han heter på riktigt. En oerhört intressant person som jag egentligen aldrig har känt, utan bara sprungit på sådär snabbt i Göteborg genom åren. Och som jag sett live på Fat Milk, ja, sett i olika sammanhang. En person som känns oerhört kul att ha till gatuslang, för det är sällan eller aldrig som man kanske hör honom prata på det här sättet som man gör i det här avsnittet. Jag hörde honom första gången på Blau-kollektivets samling som släpptes mellan 99 och 2000 här någon gång. Och tyckte att han hade en jäkligt schysst stil och han har väldigt amerikanskt sound. Och jag har försökt få loss den här osläppta skivan från Redline. Jag har varit i kontakt med både Masse och Salla på Redline om de här låtarna som Glacius spelade in i Redline kring 2004-2005. Och tyvärr så verkar inte de hitta det materialet på någon av sina hårddiskar. Men jag hoppas att de här låtarna kommer läcka ut någon gång i framtiden. För det vore jättetråkigt att förlora en sån kulturskatt. Detsamma gäller en Beast-låt som gjordes tillsammans med Glacius och Seron. Som jag också har varit i kontakt med Mange och MB om att få loss det här materialet. Men den verkar inte heller finnas i någon färdig version hos honom. Så att, damn, säger jag bara. Trist, helt enkelt. Men nog om detta. Nu är det dags för säsongens sista gatuslang. Jag är alltså tillbaka i slutet av juli, början av augusti. Här kommer Glacius the Icy. Trevlig lyssning. Gatuslang. Hej och hjärtligt välkommen till Gatuslang. Tack, tack, tack. Känns svinmäktigt att ha dig sittande framför mig. Detsamma, detsamma. Grymt att du kunde komma hit. Tackar. Vem är det jag tittar i ögonen här nu då? Formerly known as Glacius the Icy. Yes, new Mr. Levin, Göteborgs representator. Och i passet, vad står det för namn där? Sipo Maseko står det på passet. Mm. Ett grymt MC-namn har jag tänkt på flera gånger, Sipo. Ja, det är många som har sagt det, men jag tänkte det där för personligt, tänkte jag, om jag köper mitt namn. Men... Du skulle kunna ha liksom ett C och kalla det för Sipho. Right. The Sipho MC. The Sipho MC, ja. Master MC, typ det där. Det har varit fett. Du har varit borta ett tag, lite grann i alla fall kan man säga. Ja, det är så. Jag har varit borta flera gånger, kom tillbaka flera gånger också. Yeah, I always come back, you know what I mean? Det är så man säger. Som Jay-Z, lägger ner, kommer tillbaka, lägger ner. Ja, precis. Men bara det, jag säger ingenting, jag bara drar. Super. Ja. Men då, för de som inte vet då, vem Sipo är, vem är personen? Personen Sipo? Ja, det är en djup fråga, ska jag börja. Vad är liksom essensen? Essensen, ja, för till att börja med, 80s-unge, 80s child då, född 1980, uppväxt i Sverige. 84 kom jag hit till Sverige, så jag afrikansk-svensk mentalitet, ja, men ser saker och ting väldigt annorlunda bara, så... Sipo är en vanlig människa som vilken annan dåre som helst. Liksom. Afrikansk-svensk mentalitet då? Vad är det för någonting? Ja, det blir en afrosvensk mentalitet. Det är som att jag kan gå från att kiss my teeth till att dö din dåre. Ja, förstår du? Det är den där 360-vändningen. Vadå den här...
emotionella korta stubinen. Ja, precis. Som man brukar förknippa med latinamerikaner. Exakt, ja precis. Precis. Men den finns i Afrika också helt enkelt. Ja, alltså i alla fall från morsans sida. Den fanns där liksom, så den fick jag lite med också ibland. Under frustrerade situationer kan man komma med den där korta stubinen och det går att resonera med mig eller något sånt där då. Men ju mer tiden har gått liksom, så jag resonerar väldigt mycket innan jag gör någonting, innan jag säger någonting och sånt. Mm. Det är en annorlunda, jag är uppväxt med svenska liksom, så att jag har sett den bilden. Jag är uppväxt med min mamma, så jag har verkligen sett den afrikanska delen, plus jag och min brorsa och hela bunten där ändå. Så jag är mer uppväxt och har sett mer svenskt än vad jag har sett afrikanskt i min livstid i alla fall. Men om vi då ser till rapparen då, Glacius the Icy, Mr. Living eller Glaze som han hette tidigare. Vem är liksom rapparen? Rapparen, det är han som uppfann hiphop sent 80-tal via min brorsa och... Du upptäckte hiphop då? Du uppfann den inte? Nej, jag upptäckte den. Precis, jag uppfann inte den. Nej, brorsan visade mig lite låtar från så här rap crews från New York och sånt som han hade beställt vinyler på. Och de vinylerna var så heliga så att jag ville ju alltid lyssna på dem. Och så när jag lyssnade på dem första gången så... förklarade min brorsa vad de snackade om och vad de sa, för han garvade hela tiden och jag förstod inte så mycket engelska. Men efter det, jag fastnade. Och så sen så, men jag rappade inte, jag dansade då. Då dansade jag breakdance. Då var jag helt inne i breakdansen och hela det här. Det var faktiskt Håkan och Benacci som kom och introducerade mig till att skriva och rappa. Du breakade då alltså först, typ slutet 80, början 90 då? Ja, precis. Jag var liten och breakade, spann på huvudet och kunde göra helt sjuka grejer faktiskt. Grymt. Ja. Men då, din bror, hur gammal var han? Min brorsa, han var han gick i high school, han var 16-17 var han då. Så han är några år äldre? Ja, precis. Han gick i Bjurgården då när jag började breakdance, jag kommer ihåg. För att det var han som fick mig att börja breakdance, han lärde mig alla moves och sånt. Han var ju med i någon crew med en DJ Ludde, om du vet om det är, från Göteborg. Han var med en crew med honom, med en dance crew. Och de var i Tyskland och grejer, vann tävlingar och ägde faktiskt. Men du nämnde här då att du kom till Sverige som 4-åring. Mm, precis. Från Tanzania. Kenya faktiskt. Från Kenya? Mm. Men dina föräldrar är från Tanzania? Political refugee, bro. Morsan åkte från Sydafrika. Min mamma är sydafrikan, så min morsa flydde från Sydafrika till Tanzania. Träffade min farsa där. Stack från från Tanzania till Kenya. Och från Kenya hade hon... tre val då, och åka till antingen England, USA eller Sverige då. Men kortaste väntetiden var Sverige, så hon tog Sverige. Hade hon liksom en politisk bakgrund? Ja, hon var med hon i Sydafrika, så vitt jag vet, så min systers pappa och min mamma slogs för Nelson. Så de var med i NCAAP då. Så de klassades. Jag vet inte vad det var riktigt historien var. Jag vet inte säga för mycket heller. Men det är gamla grejer. Men jag vet inte riktigt så hur det var. Men min bror har sagt någonting om att de blev klassade som terrorister då. Men vad gjorde din mamma och pappa i övrigt då? Förutom den politiska kampen? Min mamma jobbade som i Tanzania. Faktiskt jobbade hon för en jättekänd KN-fabrik. Och tjänade faktiskt bra där. Bomullsfabrik? Ja, bomullsfabrik. Hon var någon lagledare, någon slags så här. Så hon tjänade bra faktiskt. Hon är företagsam, min mamma. Hon kom till Sverige, öppnade hon en salong och styrde den i några år. Hårsalong eller? Ja, hårsalong. Jag tror hon och en annan kvinna var den första som öppnade en afrosalong i Sverige. En kvinna i Stockholm öppnade under samma namn som min mamma i Stockholm då. Så min mamma öppnade den i Göteborg. Afroshop eller någonting heter det. Men din pappa då, vad gjorde han för något? Min pappa chillade alltså. Jag vet inte vad han gjorde, jag känner inte han. Du gör inte det alltså? Nej, jag känner inte han. Du har aldrig träffat honom? Nej. Och han har aldrig bott i Sverige då alltså? Nej, han har aldrig bott i Sverige. Jag hade bara bilder från honom när jag var liten. Som jag kastade bort sen när jag blev frustrerad när jag blev äldre. Så du har ingenting kvar från honom helt enkelt? Jo, vi har fått mark. Du har fått mark i Tanzania? Ja. Men du har varit i Tanzania eller? Nej, jag åker faktiskt dit nästa år. Ah, okej. Okay.
Så. Jag ska åka dit i slutet av året egentligen, men det blir nästa år istället. Mm, vad ska du göra här i Tanzania? Vi håller på att bygga marken med min bror då. Jag och min bror. Det är det jag, ja, det är det jag håller på att jobba på nu i några år nu. Så han vill att jag ska åka ner och kolla resultaten och tycka till och säga det. Ja, plus att han vill att jag ska se Tanzania. Han är trött på mig nu. Så han vill få ner mig dit. Mm. Men du kan ha varit i Sydafrika? Nej, jag har inte varit i Sydafrika heller. Så din mamma har liksom inte velat återvända? Eller hon kanske har gjort det? Nej, min mamma vägrar nu. Min mamma vägrar nu. Hon har issues. Hon har varit sjuk och sånt. Okej. Men du kommer ihåg att hon hade någon glädje där kring när Nelson Mandela frisläpptes och sådär? Eller? Ja. Det var liksom dans på gatorna. På tiden och sånt. Och, motherfuckers! Hon var skitglad, jag kommer ihåg det. Och han var ju här, han hade ju en ganska stark koppling till Sverige. Han var här bland annat en tidigare intervju som jag intervjuat, Broadcast ID. Mm-hmm. Och då kom Andreas Melin som hade Street Zone Records. Ja. Han och Ayo träffade Nelson Mandela framför slottet i början av 90-talet. Fan vad grymt. Ja, där ser man. Du är kött. Men då i alla fall, du kom till Sverige då som fyraåring. Ja, fyraåring. Vad hamnade du då? Då hamnade vi på flyktingläger som heter Flen. Jag har minnen där, jag spelade pingis och sånt med min brorsa. Jag fick inte spela pingis för jag nådde inte upp till bordet. Men jag kommer ihåg att jag gnällde som fan för att spela pingis. Vi bodde där i några månader. Och så sen så fick vi lägenhet i Backa, Hisingen, Göteborg. Fick lägenhet och gåsagången 56. Ja, det var där allt började. Mm. Och Backa då, vad är det för område? Backa, det ligger i Hisingen i Göteborg då. Och det ligger faktiskt mellan Biskop och Angered, om man ser det på det sättet. Ja, det var bra område när jag kom dit. Det var fint område. Det var när jag var kanske, det var runt 95, det började gå åt helvete där. Det var ett bra område, det var bra skola, träffade bra människor. Rasismen fanns visserligen, men jag klarade mig liksom. Det var inte många som hade gått samma väg som du då, politiska flyktingar från de afrikanska länderna eller? Nej, vi var de enda där. En av andra familjen som fanns där som var, det var en kille som hette Roberto som var dominikansk och chilenare, så han var mörk. Det var han. Det var först en typ 95-96 som det flyttade in en annan afrikansk familj där. Och jag kommer ihåg, vi fick dem att känna sig typ lite välkomna där och sånt. Men det var lugnt. Men då gick du på Backa skolan eller? Jag gick i först Bäckebo skolan då i lågstadiet och sen så gick jag i Skältorp skolan i högstadiet och så vidare. Och sen då liksom någonstans där i mellanstadiet upptäckte du hiphopen då eller? Ja, det blev när jag började i Skältorp skolan, högstadiet var det då. Jag är nyss fyllt 13. Så kom Håkan obnoxious dit med en kille som heter Manne, kom jag ihåg. Och Manne var då känd för att han var rasist. Och då trodde vi såklart att Håkan också var rasist. Så jag flög på Manne och min kompis flög på Håkan. Så vi jagade dem så att de hoppade på bussen och stack därifrån. Dagen efter hade Håkan balls att komma tillbaks och fråga efter mig. Så jag bara, asså? Typ trodde mig en gång, what time? Så kom jag ner, så står han där och vill förklara för mig och resten då att inte han är rasist på något sätt alls. Sådana grejer. Så medan mina kompisar och några av mina vänner vill flyga på honom, så sitter jag och tänker på att han skulle aldrig komma hit för att ljuga om det här. Så här, alltså, det måste ju stämma liksom. Så jag sa till alla, låt han vara. Och sen så umgicks vi och pratade. Så var han över hos mig. Vi köpte pizza, käkade. Och så helt plötsligt började han snacka om att han rappade. Så jag bara, va? Liksom, rappade ju liksom. Så han bara, ja, jag rappar. Drar han upp en notebook, boom, i mitt rum. Drar han upp en notebook från bakfickan och kickar en text om han hade skrivit till sin farsa. Han var 14 bast och han skrev en detaljerad text om sin tacksamhet till sin farsa för att han får göra musik, för att han har köpt keyboards och sådana här grejer till honom så att han kan utöva musik och sånt. Och då kollade jag på honom och tänkte, fy fan, kan du, kan fan göra det? Så började vi vidare, så började vi skriva fram och tillbaka. Och, grymt, 93 då måste det vara, för han är 79, ett år äldre än det. Precis, han var 14 bast, jag var 13. Så jag kom ihåg det, så han som put me on lite. Han var ju väldigt tidig då alltså. Det var ju liksom när Brigade liksom höll på. Ja, jag kan säga att det var sjukt bra. I mina öron var det sjukt bra. Sjukt bra. Riktigt bra var det. Och det var på engelska då? Engelska. Jag var helt chockad. Jag bara, va? Ja, jag är vanlig ordning med mig några skivor som jag tror kan ha betytt något för dig. Så jag tänker att vi börjar med den här.
Ice-T, original OG. Ja. Jag hade en annan bästa vän som heter Marcus. Jag och Marcus importerade skivor hela tiden. Och vi började importera skivor vid Two Live Crew-stadiet. Och lyssnade på de där låtarna och tänkte, fy fan, de här är reckless, de här människorna. Sen, som MC-mässigt inte är så bra kanske. Nej, det där var ju... Pap, där på sig. Sådana sjuka låtar. Och vi satt och tänkte bara, herregud alltså. Det tyckte jag var jättefett. Och roligt. Men den här skivan kom jag ihåg när vi fick, när Marcus ringde mig. Och han ringde mig varje gång han fick in en skiva. Så han ringde mig och sa, jag har fått in den här Ice-T. Hit till så här. Sprang över, lyssnade från A till Ö. Sen såklart så tvingade han att ge mig skivan då, så jag kunde gå och lyssna på den. För det verkar som att liksom, den här typen av skivor som Ice-T, Ice Cube, N.W.A. liksom, den har liksom spritt sig runt i hela Göteborg. Det var inte så att det bara var Majorna. Nej. Eller bara liksom, ja, Johanne Berg eller Biskop eller vad det nu var. Liksom, utan den har liksom nått alla stadsdelar av Göteborg. Ja, det är sjukt. Alltså. Jag kommer ihåg när jag höll den här skivan för 20 gånger. Alltså. Nej, den är fet. Den är riktigt bra också. Jag diggar den och den gav oss en helt annan bild. Liksom. Och jag kommer ihåg att det var mycket East Coast rap då som gällde för mig i alla fall. Och Marcus var lite mer, han lyssnade på all hiphop. Han tyckte all hiphop var fett, var bra då. Så det var han som faktiskt var på mig om att beställa den här. Så när han beställde den och han fick den så lyssnade jag på den. Och sen efter det så var det MC8 och där. Vi bara fortsatte på det spåret och lyssnade på mycket West Coast. Och sen bara, de här amerikanerna är skjutgrymma och så här liksom, fan. För annars så förknippar man det mycket mer med östkusten soundmässigt och rapmässigt, skulle jag göra i alla fall. Liksom. Ja, det var bara för att om jag hade varit 16 under tiden här kom ju, det hade varit gangster rap, det kan jag lova dig. På det sättet också. Men jag har alltid varit hård rap, men jag tror att jag kunde förknippa mig bättre med East Coast. För att samtidigt som att det var hårt så var det också artistiskt lite mer. Det var ju lite mer wordplay och det var lite mer skillbaserat och såna här grejer. Vilket jag tyckte var riktigt grymt liksom. Första gången jag hörde Redman, Time for some action liksom. Så du gillar Redman då alltså? Ja, jag dog för Redman. Jag dog för Redman alltså. Jag lyssnar på Redman 24/7. Men en annan teknisk rappare som jag vet att du gillar är Sean P. Ja. Helter Skelter alltså. Det här var min favoritgrupp efter Method Man och Redman då. När de kom ut som en grupp då. Men Helter Skelter. Alla gillade, mina boys gillade Bootcamp. Nej, inte Bootcamp, det är ju hela grejen. Men vad hette de andra? Black Moon. Black Moon, ja precis. Jag gillade Black Moon för det var där jag upptäckte Helter Skelter. Och när Helter Skelter kom på det så, på ett spår där, så jag dog med en gång. Jag bara, vem är han? Rock? Vem är han? Så här, och så kom Sean P. Vem är han? Sean P? Ja. Sean P är den skönaste rappen i hela världen. Jag älskar han. Ja, och... P. Exakt. Och, alltså, det hela den här grejen och hans rimtekniker. Och Rocks röst också som ja, är liksom... Ja. Vilken jävla monsterröst han har. Ja. Till och med deras hitsinglar gjorde de bra ifrån sig. Jag kommer ihåg den här låten Therapy, liksom. Som jag skulle kunna tycka var corny när jag hörde det, om jag hade lyssnat på den back in the day. Så. Men så som de bara dödade den liksom, jag bara, men herregud, de kan göra vad som helst liksom. Det är det, de är feta. Ja, men då var det liksom, det var liksom dels West Coast men också East Coast och så liksom, kanske inspirerade din rapstil mest. Ja, det var ju både och egentligen, det var ju både och. Men det var det att just den perioden tror jag, när jag började skriva, så var det East Coast som gällde. Det var lite åt det hållet liksom. Men där är liksom 94 då kanske någonting. 93-94 så började du själv skriva rap. Ja, precis. Efter Ready to Die. Mobb Deep hade kommit ut med någon skiva också. Vad var det mer jag lyssnade på då 93-94? Jag lyssnade till med Latin Kings då också. För de kom också ut med en skiva då. Och då tänkte jag bara, va? Rap på svenska, var sjukt. Typ så här. Men, så du var inte liksom, du var inte rädd för att ta till dig liksom rap på svenska? Eller? Nej, jag tänkte aldrig på de banorna. Alltså, jag har aldrig tänkt på de banorna egentligen. Rap för mig, så här har jag tänkt när det gäller rap. Men om jag ska tänka på en större skala bara, så jag har alltid tänkt så här att de här dårarna kunde nå mig från andra sidan Atlanten liksom, och de kickade på med slang. Och jag lärde mig slang via dem och så vidare. Så tyckte det kändes bara naturligt att kika på engelska, bara för att om jag förstod det så måste ju folk också kunna förstå vad jag säger. Så det var så det blev naturligt att kika på engelska. Så därmed har jag aldrig kunnat sätta mig in och kika på svenska, för att jag får faktiskt en svengelska då. Det går åt helvete va. Och du använder ganska mycket engelska
ord. Ja, självmant jag precis när precis. Jag du sa att din mamma hade jobbat på ett katten. Ja, ja, precis. Eller liksom, ja, de kommer in engelska ord hela tiden. Ja, när jag tittar orden på svenska säger de på engelska och vice versa. Mm. Även när jag pratar med mina eller engelska eller amerikanska vänner så säger jag ibland svenska ord och så måste jag bara hold on, give me a second, I gotta find this word. Typ. Och det var ju något som var väldigt liksom vanligt på mitten av 90-talet. Liksom. Alla de här ADL som vi pratade om på vägen hit och Mike Mooley och hela absent-minded-klicken och, som är vanligt än idag med typ Lazy och liksom... Mm. Ja, det är det som grejen. Jag trodde jag var ensam tills jag faktiskt träffade de här sparrarna och såna grejer. Jag var första gången i Malmö. Eller, ja, jag var i Malmö och åkte ner till Lund och kollade på en hiphop-konsert där med Loop Troop och massa till. Och jag tror jag var den enda som sa engelska fraser ibland och såna grejer. Men då hörde jag hela alla pratade typ bara hey, kick and verse då. Liksom. Man bara, what the hell? Vi har ju nämnt då Obnoxious då, Håkan. Yes, sir. Här har vi en skiva från honom. Nu vet inte prata just om skivan, men Håkan, bara för att liksom, jag har en bild på honom på baksidan, kan jag se hur han ser ut. The killer. Vad han betytt för dig då? Och vem är han? För mig har han varit en vad heter det? Vad kan man säga? En unreplaceable sidekick. En oersättlig partner liksom. Partner. Ja, han var med liksom. För grejen var så att alla som känner mig och som har jobbat med mig kanske, de vet själva att jag är lite instängd när jag jobbar. Jag är lite tvär för mig själv i mitt eget hörn när jag jobbar. Eller när jag skriver eller whatever. Men han var alltid den som kunde butt in och liksom säga straight up, hur har du kommit? Och så kanske jag kickar det som jag har kommit på. Och så säger han någonting som rimmar med det som han sa. Och faktiskt Rico One var likadan faktiskt. Vilket jag uppskattade. Men jag blev chockad att han typ, han bara kom in och bara, så kickade han någon grej där som jag bara... Aj, det var fett, shit, I'll write that down så här, liksom. Men Håkan var där hela tiden liksom, och plötsligt att han producerade, han lärde mig att producera också. Det var det och han måtte liksom så här som andra producenter man jobbar med kanske, de är lite mer så här när de touch mig, du vet, rör lite mina grejer så här. Men Håkan, han var mer sån att testa ut rummet då. Testa hur det är då så här. Och vi var 15 eller någonting när vi fick vår första studio som vi vann på någon talanggrej och det var jag och han som producerade alla grejer liksom. Och det var tack vare att han fick in mig och började producera, så det var han som fick mig att producera och han fick mig att börja rappa och det var han som fick mig egentligen och för jag tror inte, helt ärligt jag tror inte, om inte jag hade träffat honom och han hade kickat den versen för mig den dagen och sagt så som han hade sagt, jag tror inte jag hade kickat, jag tror inte jag hade, kanske hade hittat rap senare, men jag kanske bara tittat på det som en from the outside looking in liksom och bara tyckte, det är fett, fan vad feta grabbar det finns, men han fick mig att liksom, kör då, kom igen, kicka en vers, kom igen, försök att skriva då, så jag kickade min första vers för honom. Och han bara, den är fet! Så du, inga baktang, ingenting. Han bara, den är fet! Liksom. Vi måste uppträda och sådana grejer. Så då var han som pushade det. Och då skapade ni den första grupp då, Fabulous Youth. Ja, Fabulous Youth, ja. Vi hette Supreme Visions, Fabulous Youth och Four Sources. Kommer jag ihåg. Ja. Precis, och vilka ingick i Fabulous Youth? Fabulous Youth, det var jag, Marcus... Håkan, för att Håkan fick mig så var jag tvungen att få med Marcus, för Marcus lyssnade på rap som jag gjorde. Och han kallade sig för Ismac då? Ja, Ismac. Ismac. Och du alltså, hörde West Coast. E-A-S-E-M-A-C-K som Mac 10 då? Eller? Ja, som M-A-C bara. E-Z-M-A-C. Ismac. Ja, så det var lite West Coast slang för det där. Vi var Ismac bara. Jag trodde det var jag som kom på den skiten. Och sen var det en fjärde medlem också, eller? Mofo. Ja, där har vi han, vet du. Och ni fyra var liksom med redan i Fabulous Youth då? Ja, vi hade en kille då. Vi hade också en kille som hette Stick som var med. Men han efter massa om och men så var vi tvungna att buttkick him. Men Mofo då? Vem var han liksom? Vem är han för dig? Mofo var faktiskt han som inspirerade mig liksom, han fick upp min vocab på engelska. Både han och Marcus egentligen, för Marcus gick i samma engelska skola som honom. Så jag träffade Mofo genom Marcus. Och Mofo, man var tvungen att gilla honom bara för att han var den här snubben som han brydde sig inte. He didn't give a fuck. Alltså, han brydde sig inte någonting, någonstans. Alltså, han sa vad han ville, när han ville. Och till mig ibland var jag tvungen att tona ner honom.
Så jag tror han lärde mig mer det här, den här ta för sig attityden liksom. Men ja, jag hade ju mycket det själv egentligen, men att han var så som han var på scenen, var han från scenen, så han var lika jobbig liksom så här. Jag menar den här killen, han fick mig att bli jagad av varenda iransk dåre i hela Göteborg under hela 94. Bara för att han gjorde bort så jag skyddade honom en gång liksom. Så ja. Jag menar, vi har gått igenom mycket tillsammans, jag och Mofa. Ja, han har ju skjutit sig själv i foten ganska många gånger, kan jag säga. Han är speciell. Mm. Jag tror att droppen gick där mellan mig och Mofa. Vi började prata igen när vi skulle göra musiken, och sen släppte han någon låt, och så kickade han en rad, han sa någonting. Hang rappers like KKK, hang niggas eller något sånt där. Så han bara, jag vet inte vad han sa. Han sa något åt det hållet, och då jag bara typ stängde av låten. Jag bara tänkte bara, Mofa, what the fuck? I know he don't mean that shit like that, but I can't condone to this. Jag visste inte vad jag skulle säga, du vet. Jag visste inte vad jag skulle göra. Jag bara, ah, fan. Men han bor ju i Stockholm nu. Ja, han bor i Stockholm. Ja. Ja, han mår säkert bra. Jag hoppas han mår bra. Jag hoppas det går bra för honom. Han gör sin grej. Han tjänar sina pengar. Han lever bra. Ja, jag hoppas det går bra. Jag hoppas han mår bra faktiskt. Men mer än så har han. Men det var ni fyra då som utgjorde den här gruppen. Jamen. Ganska häftigt att tänka. Så är så här, om ni fyra hade haft en grupp idag liksom. Ja, det var helt sjukt alltså. Sista gången vi alla fyra gjorde en låt. Jag tror det var faktiskt tack vare Mofa. Det var typ 2005 tror jag. Så gjorde vi en låt, då var det Marcus var med då. Jag tror Håkan var med, Rick One var med, jag var med, Cammy var med, Mofa och någon tjej som sjöng tror jag. Så det var den sista låten vi gjorde tillsammans. Men då, 95 vinner ni en talangtävling i Backa. 94 vann vi. 94 vann ni till och med. Sen 97 tror jag att ni vinner Göteborgs talang. Ja, 97 vann vi Göteborgs talang. Och vad liksom... Hjälpte det på något vis? För det är ju ganska många som har vunnit Göteborgstalangen. Mm. Den kusin då, LD till exempel, vann ju Göteborgstalangen 2003. Han gjorde det? Tillsammans med Anton Christiansson. De hade en grupp, Anton? De hade en grupp som heter Illuminati. Asså? Jag visste inte det. Du visste inte det? Nej, jag tror han skäms att berätta det också. Ja, okej. För då var ju liksom Göteborgstalangen skitstort. Det var ju liksom 1000 pers i Lisebergshallen liksom. Det var så? Ja. För jag kommer ihåg när vi var där och efter det. Jag blev nästan stage fright. Jag fick nästan stage fright. Hela golvet skakade och... Det var någon tjej som jag skakade hand med och hon tog på mig och skriker och sånt. Jag bara gick längst bak och bara... This ain't happening, what the fuck. Det är så här. Ja, det var helt sjukt alltså. Var det mycket folk alltså? Ja, det var Elisabeth var helt packad alltså. Det var 97 alltså? Ja, det var helt följt alltså. Jag kommer ihåg att när folk hoppade, golvet skakade och sånt. Jag kommer ihåg, det var helt sjukt alltså. Jag hade sån adrenalin efter vi hade upptäckt sånt. Jag bara, shit fan, det var sjukast jag varit med om. What the hell is this? Fan vad mäktigt alltså. Ja. För så är det väl inte nu i Göteborgstalangen? Jag har inte hört något snack om det på länge. Det måste vara, är det nedlagt sen flera år? Jag tror det. Jag vet inte, grejen är, jag hör så mycket. Speciellt från Ara, för hon berättade för mig då att de försöker arrangera saker och ting där i Göteborg, men det är ingen som vill satsa på. Så fort de har ordet hiphop eller någonting, så tror jag att det är bara skit. De fattar inte det. Så länge folk är fientliga och tror att det är skit, då kommer folk vara fientliga mot dem som tror att det är skit hela tiden. Det blir så. Det blir en reaction got a reaction. Och så var det i Göteborg när jag växte upp. Att skulle vi uppträda någonstans och det var typ en sån här kulturell grej. Och så kanske man hörde vuxna, ja men är det hiphopare? De är inga riktiga musiker. Typ så här liksom. Så jag menar, kom igen nu. Vi brinner för musik lika mycket som vilken annan musiker som helst. Bara det, vi har inte råd att gå på pianolektioner. Vi har inte råd att lära oss gitarr och såna grejer. Vi lär oss bara från huvudet och från taktkänsla och från det vi har hört innan. Och från ljud vi hör, att det ska sitta där och det ska sitta där och det här passar där. Och så blir det en hiphop-track eller en låt och sen skriver vi till det. De förstår inte. Vi är jävligt, väldigt kreativa faktiskt, om man säger så. Och jag ger respekt till vilken musiker som helst, för att alla musiker är kreativa. Men det är det här med hiphop, hur folk tittar på hiphop ibland. Att de förstår inte att det finns en kille som heter Sven som kanske skriver verser, men vågar inte kicka för... araben från andra sidan gatan som kickar med sina vänner bara för att han tror att de kommer tro att jag är tönt, eller förstår du vad jag menar? Så det är det som är grejen. Så länge det håller på så kommer det bara bli en ond cirkel, och det är det jag stör mig på när det gäller hiphopen här i
Sverige, eller hur folk ser på det bara. Ni tog er i alla fall igenom liksom vad folk tyckte och tänkte om er och gjorde era grejer. Vi sket i alltså. Så fort jag hittade hippa på trend, jag tänkte med en gång, det här är vad jag vill göra liksom. Jag sket i, jag brydde mig inte vad någon sa. Jag brydde mig inte vad min brorsa sa. Jag såg upp till min brorsa och lyssnade på allt han sa. Och han liksom gick från att du slösar tid till att okej, det är en hobby, till fan, du är fan duktig, kör på. Och då var ändå han en kille som fattade vad hiphop handlade om. Ja, han fick ju mig liksom att börja hiphop. Jag kom ihåg sista gången jag frågade honom om han kunde lära mig dansa, lära mig några breakdance move. Jag var kanske 17-16 eller någonting. Jag ville att han skulle lära mig några breakdance move. Så blev han sur på mig. Han blev frustrerad och bara typ nej, skit i det där, tänk inte på såna grejer, det slösar din tid, typ såhär. Så nu när jag tänker på det, tänker jag bara, what the fuck, who burnt you? Liksom, förstår du? Vem sa till att inte du kunde bli någonting liksom? Så jag förstår han på det sättet liksom. Men vem var det som gav dig liksom pepp och löv då? Liksom fortsätta? Jag tror att det var första gången vi släppte en Four Sources skiva. Och grejen är, alltså, om jag skulle kunna få ta på den här var så guld, va? Jag vet inte om Håkan kanske har kvar den. Men det var en Four Sources skiva i alla fall med några låtar vi hade gjort. Och vi spelade den i Angered. Så kom jag ihåg att vi hade när vi hade släppt den, så var det några från, jag vet inte om det var typ så här Luleå eller någonting. Men det var typ en, jag hade inte hört talas om Luleå, jag visste ingenting. Jag visste bara om Göteborg liksom. Och så var det någon som hade hört någonting från Luleå då. Och så sa de lite, det är någon från Luleå som har hört det här, som tycker det är sjukt, sjukt bra hit. Och vi bara blassade på, va? Luleå? Hur fan har våra grejer hämnat i Luleå? Vi tänker bara Göteborg så här. Så jag tror att när det började hända och vi fick den responsen. Och från det gick det till en annan. Och från det gick det till att vi blev bokade på massa ställen. Och de ville att vi skulle uppträda här och där och här och där. Och så jag tror när det började hända så tänkte jag bara, shit alltså, fan. De gillade det liksom. För oss tyckte vi, jag tyckte det var för rått liksom. Jag tyckte bara det var för rått. Jag tänkte bara, nej, vi kör för hårt liksom. Så Four Sources var ändå ute och spelade en hel del runt om i Sverige och sådär? Ja, nej, inte runt om i Sverige, men vi spelade väldigt mycket i Göteborg. Väldigt mycket i Göteborg. Jag tror att någon gång spelade vi kanske någonstans, jag kommer inte ihåg vart, men det var mestadels i Göteborg. För då var Göteborg stort för oss. Mm. Vad var det för ställe man spelade på då? Slottsskogen. Alltså den Björngårdsvillan där typ? Ja. Framför... Alltså, du har kåken framför gräsmattan där. Ja, precis. Ja, exakt. Ja. Där uppträdde vi flera gånger. Hammarkullefestivalen uppträdde vi. Bergsjönfestivalen uppträdde vi. Backa uppträdde vi. Hisingen uppträdde vi. Majorna uppträdde vi på någonstans. Jag kommer inte ihåg. Jazzhuset uppträdde vi också någon gång. Något ställe, någon hiphopgrej. Avenyn uppträdde vi på. Heden uppträdde vi på. Alltså, så det fanns lite platser ändå? Det fanns små platser att uppträda på. Liksom. Det var mestadels sådana här ungdomsfestivaler. Och det var mycket så här ungdomsförknippat då. Det var inte först sen jag uppträdde med, när jag började jobba med Blau då, som man fick, de skickade mig hit och dit. Och Blau släpper ju en skiva som inte är så känd idag. Jag fick den på MMS här faktiskt. Asså? Med Jackie eller? Den här första skivan. Ja, detta är den första versionen va? Ja, jag tror det. Precis. Liksom, du kan nog bläddra så har du framsidan på en åttahållande. Ja, fan vad det är första versionen. Fan vad sjukt. Fan vad sjukt. Så där är lite låtar. Men jag tänkte vi skulle lyssna på en annan låt innan vi går in på Blau-kollektivet. Då. Ska vi se vad du tänker om den här. Giving love with respect, the beast burn with the rhythm that will force your neck to move back and forth, groove through the floor. Still moving, but you can't even take it no more. The night sure, so don't run, we all representing. God forbid, Great Britain to the streets of Belgium. With our poison venom, cause you do feel your heartbeat to the rhythm, give him a ways to hit him. That's how you release your death, enjoy yourself and make your peeps bounce instead. Like that, nigga, the party's on the right track, I represent. My whole got for score like that. In fact, this, I lace this for my dogs and my cats. As long as you keep it moving and bounce to my track. And I'ma smash and trash your money fiend ass like that. Like that, we make it bounce. Herregud. Det är så skönt att du hakar på den här discogrejen, såhär groove through the floor. Något helt annat än liksom de här hårda grejerna, utan du liksom hänger med den här
bitet liksom och göra den här mjuka. Det kan jag säga, det var första gången och sista gången jag gjorde en låt på beställning på hur de ville ha versen och hur jag skulle så här. Satt och kollade på dem och tänkte, jag kan göra det. Det var pengar inblandade. Jag var ung och tänkte, bra pengar. Jag bara, fuck it, let's do this shit. Typ så här. Han har sagt att jag ska göra min grej. Ja, det var typ en slice a motherfucker up. Så Redman, time for some action. Ja. Men vad fick du betalt då? Kommer du ihåg det? Det var faktiskt bra. Jag vet, istället för att få royalty så fick jag typ så här 14 någonting. Så här 14. Vad kan jag ha varit? Jag kommer inte ihåg hur gammal jag var. 14 papp alltså? Ja, det är 14, bra cash 14, alltså. Ja, 14 papp fick jag. Så det var, och plus att det var jag som bumpade upp det. Bara för att jag tänkte bara, men ska ni släppa det? Jag ska få royalty. Jag ska få royalty så hit och dit. Och du vill ha 5000 extra det. Och då kollade de på varandra så här. Så kollade hans kompis på han bara, ja men du vill lösa det. Så här, jag bara, yes. I'm a hustler, baby. Men jag släpptes på något tyskt bolag då. Ja, släpptes på något tyskt bolag, ja, precis. Glaze kallar jag printen någon gång. Jag tror att... Ja, precis, Glaze, ja, precis. Jag tror att de kallar mig något helt annat där. Jag tror det är Glaze. G-L-A-C. Ja, det kan vara så. Yeah. Ja, det kan vara så. För de skulle inte skriva mitt namn på det överhuvudtaget. De skulle skriva den här gruppens namn skulle de skriva på det. Och att ha mitt namn associerat med det överhuvudtaget. Sådana här grejer, kommer jag ihåg. Jag vet inte, men jag lyssnade aldrig på den. För det roliga är att jag inte har lyssnat på den sen. Jag lyssnade på den en dagen och tänkte bara, shit, min engelska är helt wack. Alltså, god damn, satt jag så här. Så jag bara, skitsamma. Så jag har inte lyssnat på den sen en dagen. Men det är nog inte så många som har hört den heller. Så att du behöver inte skämmas så mycket för den där versen. Liksom. Nej, men alltså, hade den blåa så hade jag mått dåligt. Alltså. Det hade jag mått. Jag tänkte det. Tänk om det varit den låten du hade förknippats med hela din... Jag har gjort låten med Rick Owen, Cammy och bara... Kommer du ihåg den Bounce-tolvan? Vad hette han? Glacius. Jag hoppas på min bror, man. Men då i alla fall, vid den här tiden också så blir du upplockad av en person från Blau. Ja, precis. Jag tror det här var... Jag vet inte om du... Nej, 99 var detta. Det här var 99. Då var det faktiskt... det var, jag tror att det var Kiba. Eller så var det en kompis, en sångare som heter Momo som hookade med de här killarna. Så jag hade redan hookat med Blau då. Och grejen är att jag konsulterade med Kiba innan jag skulle göra det här. Väldigt länge. Så Kiba sa bara att jag skulle bara mörda den. Men det blev inte så... Det var låten som mördade mig. Men Keyboy faktiskt snappade upp mig 96 redan. Så, men jag ville vara med gruppen. För jag ville utvecklas med gruppen. Och det var först en typ 97-98 någonting. Där, när gruppen stod på en stalemate. Och folk ville göra olika grejer. Och, jag tror att Håkan var den enda som var fokuserad den perioden. Och ville göra sin grej. Medan jag och Mofo var politiska hela tiden. Vi blev för att han ville göra en grej, jag ville göra någonting annat och han ville så här. Det gick bara inte bra. Han ville ha någon slags Two Live Crew grej på G, liksom så här, någon NWA grej liksom så här. Han ville starta Ruckus liksom. Han ville ju skaka om Göteborg och Sverige. Han ville ju typ göra konstiga grejer och sånt där, så som inte jag kunde relatera till liksom så här. Så jag bara, I can't do that. Och så sen så var det någon dag så tänkte jag på det. Efter många om en 3-4 månader satt och grubblade på det. Sen så och Kibo pratade med mig och sa till mig att han tycker att jag borde gå solo och bara köra på. Liksom, vi kan jobba på det här och det här. Och han gav en massa idéer vi kunde jobba på. Och han ville utveckla mig som artist också. Han sa att gruppen är bra för dig för du skriver som fan med dem. Och det är bara bra att du skriver så det är skitbra. Men om du känner att du vill bla bla. Så jag lyssnade på honom. Sen så hade jag en annan mentor som heter Sublime PH så, som var med bla. Som också sa till mig. Han bara sa till mig som det var. Han bara, I think you should go solo. Sen så grubblade jag på det. Sen snackade jag med Håkan och få allihopa och sa att I think I'm done. So, men we can still work. Typ, så här, så alla gav mig blessings. Och det var inga onda. Alla bara sa, kör på. Open up doors, bro. Mm. Typ så här. Så alla bara gav mig thumbs up och så gjorde jag det. Men var det du då som gav namnet? Ja, när vi fixade studion, första dagen vi satt i studion, han hade nyss, de hade byggt klart studion alltihopa, kom jag dit, så slängde in mig i båset och kickade olika samples och beats och sådana här grejer. Och jag satt där bara inne och snackade och bara peppade och bara hype. Alltså, det var första gången jag var inne i en riktig studio och jag tänker, eller inte första gången, men det var våran studio nu.
Så jag kommer ihåg att jag och min barns vän, en annan barns vän till mig som heter Tony, Tony Alley då. Vi, varje gång vi gjorde någonting, varje gång vi dissade någon eller vi kanske liksom skulle ja, hota någon kanske så här med att step off eller så här, så sa vi alltid blau. Alltså blau, stick med dig nu. Alltså, så här, förstår du? Och vi bara sa det, det blev bara en sån grej. Så jag sa blau hela tiden i båset till vad var, och för jag fick det kanske från någon låt som jag hade hört, kanske någon Busta Rhymes låt, han hade sagt blau en gång och så hade jag fastnat för det liksom. Så det var där det kom liksom. Så sa jag blau hela tiden och så, sen så spelade han in det och så dagen efter ringde han mig och sa studion ska heta Blau Studios. Han har grubblat på det och det var han som fick det till Beats Love and Understanding då, som stod för blau då. Så att ni skapade en mening efteråt? Ja, så att ja säga. Han skapade en mening. Jag tyckte bara blau var self-explanatory egentligen. Men han ville ha det djupare då. Så jag bara, ja, men that's cool. I don't care. As long as it's blau, I care. Ja, och 2000 släpper ni den här skivan då. Och då är hela, då är det liksom ett blau-kollektiv då. Då är det liksom ni olika artister som gör olika sololåtar på den här. Ja, precis. Alla får vara liksom representera olika stilar och delar då. Ja, den här var jag skitstolt över. Den här var jag riktigt stolt över. Du är inte stolt över den idag? Alltså jo, faktiskt. Yes. Jo, faktiskt. För jag tror den här perioden när vi jobbade på den här skivan, så jag tror jag aldrig varit så inblandad och fokuserad på ett projekt. Förutom när det har varit mina egna soloprojekt. Men det här projektet var alltså inblandad i alla hörn och kanter. Och timmen på tjejerna som sjöng och satt där och såhär. Och de kallade mig för Youngbuck då, bara för att jag var vild och tyckte allting var fett. Vi måste släppa det här, we gotta release this, we gotta drop this. Men då har vi då, du kallade det för Glacius the Icy då. Ja, precis. Och var kommer det ifrån, liksom the Icy? Nej, det var bara för att alla som beskrev mig som iskall. Så det bara kom med. Mm. Jag tror det kan vara ett Obnaxious som kom på det. Eller så var det kanske bara med tiden när jag satt i studion och höll på. För jag spelade in en låt som faktiskt jag beskrev namnet. Det var min andra låt jag spelade in på Blau. Som släpptes i en annan version av den här första Blau-skivan. Och den hette IC tror jag, låten då. Så där beskrev jag den. Och han ville ha den som en outro om jag skulle göra en soloskiva. Eller som intro menar jag. Så det var därför att han tog med den då. Så jag var skitnöjd med den låten också. Men det bara kom med. Det blev bara IC bara för att folk bara beskrev mig, förknippa mig med iskall och sånt. Och jag tyckte inte om det, men jag tänkte låt dem tro det, skitsamma. Men andra medlemmar då som var kända liksom innan de hade gjort sina namn och som var aktiva, Split Personality. Ja, just det. Sublime PH. Mm. Du var de två som rappade då. Ja, precis. Ja. Så de var tre rappare. Tre rappare, precis. Ja. Sen var det två sångerskor då. Ja, Bushra och Jackie. Som var skitduktiga båda två, fortfarande. Sjunger Bushra för Jackie har man ju sett liksom. Ja, Jackie är fortfarande aktiv. Bushra vet jag inte. Jag har ingen aning vad som inte menar. Ingen kontakt med henne? Nej, ingen aning alls. Men Sublime och Split då? Sublime han slutade på grund av mig. Han ville hjälpa mig. Han var min mentor. Så han la ner Split Personality. I really don't give a fuck. Jag bryr mig inte om han. Ni var inte vänner eller? Nej, vi associerades men vi var inte så här. Han kan man inte kalla vän på något sätt överhuvudtaget. Han är bara för mig, han var typ entertainment. Han var rolig att hänga med. Han var skit, man skrattade bara med honom. Men du skulle hälsa på honom när du såg honom på stan och så liksom? Nej, absolut inte. Nej, jag skulle bara säga till honom, vänd dig om och gå härifrån. Är det så? Ja. Helt ärligt. Hårt och skoningslöst. Ja, helt ärligt. Jag har gjort det. Jag har ingen hjärta på honom överhuvudtaget. Men Sublime däremot, han hjälpte mig som fan. Han pushade mig som in i helvete. Och han var liksom min gud. Det var min första snubben som jag såg upp till så här. Keyboard såg jag också upp till väldigt mycket. Men Sublime var väldigt så här. Han lärde mig slang och sånt. I detalj och sånt. Och han lärde mig helt sjuka slang. Alltså ord som inte, I will never use that bro. Så han var riktigt bra. Men han flyttade till England och började plugga. Ekonomi också faktiskt. Mm. Så han började plugga. Han urgade mig också att komma ner lite och plugga. Faktiskt. För några år sedan. Så jag tänkte, nah man, nah, I'm good. Okay. Han var ju stupid. Men producentteamet där liksom bakom Blau,
blev liksom ganska respekterade och, ja. Och de fick ju göra liksom grejer åt många andra artister. De har gjort grejer med Petter. Ja, Petter, och, Ken, och de gjorde med, en låt med Hundreds. De har gjort flera, alltså Keyboy Amauli för mig var alltså definition av producenter. När jag jobbar med producenter idag, no disrespect to nobody, men när jag jobbar med producenter som kan jobba med mig ibland och de kallar sig för producenter, jag sätter dem på plats alltså. För en producent, det är en person som kommer med inte bara med ett beat, han kommer med en idé med beatet. Många producenter skickar beatet och vill att du ska komma med idéer, vilket man kan göra till en viss gräns. Men om du säger till mig liksom, du måste kicka på det här beatet, jag vet inte vad jag ska kicka på det här beatet. Vad ska jag kicka på det här beatet då? Jag kommer inte på någonting. Give me a keyword. Give me something. Så ibland till och med om någon kickar med ett beat och det står Millennium på det, då kanske jag får bara en idé från namnet liksom. Mm. Så det är så jag får idéer på låtar egentligen. Så många av mina låtar är faktiskt från orden eller från det de kallar beatet liksom. Så det ska finnas en tanke med liksom. Ja, man kommer så här, se på, jag har det här beatet. Jag har samlat en sydafrikansk folkvisa som jag tänker ska kopplas till din mamma typ. Och sen har jag, jag har en isbeat som jag slår snären med. För men, alltså, det är icy. Ja men förstår du, ja, men då får jag bara wow, shit, that's it, förstår du vad jag menar? Det är coolt liksom, då får du redan en bild av det hela. Jag menar det är ju, om jag presenterar ett beat eller jag presenterar en idé till Jay, så har jag liksom en beat och så har jag kanske en flow och en idé på den. Så här tänkte jag på den. Och som Jay säger, oh shit, då vet jag om 15 minuter så har han en vers klar. Förstår du? Så det är så man jobbar, för det var så Keyboy jobbade med mig. Han kom hit, get your ass to the studio, kom dit, han kickade en låt, efter en timme så hade vi den låt klar. Kickade bara idéer bara, det är som man bollar idéer. Men då efter den här Blau kollektivplattan, då hände det grejer. Då hände det grejer, ja, alltså. Då har du liksom 4 år kanske av hunger verkligen. Då hände det verkligen grejer alltså. Det hände så mycket grejer, så till med Keyboard och tvungen att lägga mig på leash lite, du vet. Ah, you can't work with these, take it easy. Jag var tvungen att lugna ner mig, du vet, så här. För du vill jobba med alla också, eller? För alla vill jobba med dig där. Ja, det var så många jag ville jobba med, för att jag blev chockad att de ens tog kontakt. Vissa tog inte kontakt med Keyboy direkt, för de kunde inte ta kontakt med mig. För jag var inte den personen som liksom var ute och minglade med folk. Så folk hade inte mitt nummer eller något sånt där. Så Keyboy hade hand om alla mina kontakter. Så jag var verkligen så här, nah, you take care of that. Jag pallade med folk liksom. De bara fokuserade på det. Vilket var bra i och för sig. Men det var många där. Jag kom ihåg Matte från Fjärde Världen tog kontakt via Keyboy till mig. Och då hade Keyboy sagt att han skulle höra av sig. Men då pratade Keyboy med mig och sa att han ville inte så skriva med dem. Så jag frågade varför det? De är ju duktiga. What the hell? Ja, men de rappar på svenska. Men jag började rappa på svenska bara för det. De kan ju läsa beats, för han var upptagen med Petter och massa andra grejer då. Så jag kan ju göra musik med dem. Så här, för nu sitter jag här och flyttar mig på dig liksom. Så det var mycket sån här politik. Mm. Men om vi då kommer in på 2001 då. Så får du möjligheten att gästa den här då. Ja, shit. Ordkrig, ja. Och du är den enda där va, som är med. Det är väl kanske Timbuk också. Nej, du är nog den enda som är med på 2 låtar på den här skivan. Alltså, jag var den enda som var med på 2 låtar. Sickness, alltså. Och du har ju dels din sololåt där. Just det, ja. Som heter... Why You Gotta. Vad har du för minne kring den låten? Jag kommer ihåg när jag första gången uppträdde med den, så kunde publiken hela texten. Så jag bara, what the fuck? Är det sant? Ja. I Jönköping uppträdde med den. Så skulle jag precis komma in i första versen, så ser jag bara typ 4 pers börja kicka början av första versen, så ser jag 4 andra börja kicka där, och så helt plötsligt bara alla bara kicka min vers och sånt, så jag bara herregud. Så jag stod och kollade på min backup som var Speck Sina, om du kommer ihåg. Just det, också en medlem, en av de anonymare medlemmarna i Rotten Gutsen. Ja, precis, ja. Så han och jag bara kollade på varandra och bara shit, så började vi bara typ, ja, vi började bara vibe och headbanga med publiken. Why you got to problem? Det är skitroligt. Så har du en annan vers här då. Ja, just det, den legendariska Desert Ego-låten, vet du. Some of you niggas is worse than bitch niggas. Jag tänkte vi ska lyssna på ett utdrag från Gatuslangs intervju med Chords, som är också med på låten och kollektivet Down South Ballers då.
It's Glaze Dog and DSB, yeah. Motherfucker. Some of you niggas are worse than bitch niggas. Some real bitch niggas, yeah. Trick niggas. You must be a son of a bitch nigga. A chipless, bitchless, dickless bitch nigga. Think you slick? I'ma stitch you to a piece of bitch nigga. Bitch nigga, catch me on some gun to your face shit. Fuck a gun to my waist, I want my gun to your face, bitch. And wait till the point you start slipping. You know that's the point my trigger fingers start itching. Plus I can't stand when a bitch start pitching. I'm a bitch, slap a bitch up in a doggy style position. Without permission, get it, I don't need it. I fuck bitches better than you, the next better than you when I'm weeded. I true OG, choke trees and blow heat. Leave your head spread in the streets, cold dead in the streets. Glaze lace with the DSB. Bitch nigga better watch out, what makes the gun shout? Blow! Klassisk, klassisk. Du ler ganska brett när du hör den. Ja, jo, det, den frambringar en del bra minnen. Hur gick det här till? Och vad är det, får man lägga sådana här verser i Sverige? Det är klart, man får göra vad man vill. Som sagt. Ja, Glaces får göra vad man vill i alla fall. Det hör man ju tydligt. Jag vet inte hur samarbetet, vem fan som hookade upp det liksom. Vem fan kan det ha varit? Ja, jag vet inte. Helt plötsligt så kände man Glaces och sen så var han i studion och sen så gjorde vi den där. Jag minns den väl och den kom väl ut på typ Ordkrig eller något sånt om jag minns rätt. Var inte det Gidappa? Var det Ernst, Tony? Mm. Var det Tony som? Och Patrik Larsson. Ja, okay. Från gamla Treble and Bass. Såklart. Och Kristoffer Silverberg såklart också. Såklart. Ordkrig. Men har du träffat Glaces någonting sen dess? Eller? Ja, sen dess absolut. Men jag har nog inte träffat Glaces på en 5 år. Han bor ju i Stockholm nu. Bor han här? Mm. Okej. Okay. Rappar han fortfarande? Jag vet att han gjorde någonting för typ förra året. Ja, grej. Han har ett nytt alias också. Okej. Okay. Mr. Living kan han säga. Mr. Living alltså. Fan vad fel, jag måste kolla in Mr. Living. Ja. Mr. Living alltså. Skön han är, fan skön han är. Han kommer inte riktigt ihåg hur ni krokade upp den här låten då. Ja, för vad riktigt är det? Jag vet inte heller. Jag tror det var TR. Jag tror faktiskt det var via TR. Och jag kommer inte ihåg vem det var som linkade med TR. Det är det som är grejen. För jag kommer ihåg att jag var där och jag hörde deras grejer. Och jag dog för Chords and Scissors. Jag tyckte de var skit, men jag visade inte det. Jag tyckte de var skitfeta, för jag såg dem i Lund 98. Uppträda. Och jag tänkte, jag kommer ihåg att fråga, vilka fan är de här två dårarna som kommer upp här och rappar med sån swag och de bryr sig inte om någonting. Och sen kom TR också och rappar och hans kontext var helt off the chain och jag bara, who the fuck are they? Yo! Så här liksom. Jag tänkte bara, de här bryr sig inte rätt, för den attityden, den fanns inte i Göteborg. Så därför tyckte jag bara, herregud, fan det här är fett liksom så här. Sen när de ville göra någonting med mig, eller TR sa vi måste göra någonting, så så jag bara tänkte, vi kör liksom. För jag var i Malmö då, tror jag. Så helt plötsligt jag är i studio med dem och så vi gör vad vi brukar göra liksom. De satte på ett beat och så kommer jag ihåg att jag hade just kommit från Göteborg. Jag hade haft en tjafs med en kompis, en kompis vän så här, som inte jag tyckte om. Jag varnade hela tiden min vän för honom att han var bara ett problem. Han var bara issues. Och sen så blev det massa problem. Och så kommer jag ihåg att de försökte hela tiden komma på idéer vad de skulle skriva om. Men då blev det bara typ, men vi skriver bara en vers så här hit och dit. Så kommer jag ihåg att jag satt i mitt hörn och så typarna bara så här liksom, jag var förbannad på riktigt liksom. Och det var därför, så kom den texten till egentligen. För jag tänkte bara, you know what, I'm just do what I do. Just bara gå på känsla liksom så här. Och, så du är förbannad på riktigt här nu? Jag var förbannad på riktigt alltså. Jag var verkligen förbannad. Och tro mig, när jag kom tillbaka till Göteborg så var det liksom massa grejer också där. Men vad har du fått för reaktioner på den här versen? Jag vet inte. Det känns som att det är typ den versen du är mest känd för ändå, på något sätt. Ah, det är så här, Glaces bara, var inte han som lade den mördarversen på Ordkrig? Ja, alltså, grejen är, reaktionen jag fick var typen att han gör sin grej. Alltså han gör sin grej, liksom. För jag kommer ihåg när jag la versen, så kommer jag ihåg att TR och allihopa bara kollade typerna bara, god damn, liksom så här. Han gjorde det. Han gjorde det, vet du. För jag gick ju bara ut och tänkte, så är han den liksom så här. Och de bara typ, det är liksom, shit, ja det. De var så här.
Och jag bara gick hit och tänkte bara, ah, men what the fuck, this is rap, du vet. Det är ju rap liksom, det går ju på tjänst där, du vet, liksom, och sådana grejer. Så jag tänkte inte på det så att fan sa jag verkligen, förstår du, jag brydde mig inte så. Jag tänkte, vad fan, rap är för att använda ord, frustration, channelize, whatever you got in you. Så jag tänkte inte på det så. Men hade det varit idag, hade jag bara, this is just nonsense right here, dude. Hade jag tänkt sådär, men när jag tänker då, det passade perfekt. Jag brydde mig inte, jag ångrar inte en sekund av de grejerna. Speciellt inte när jag gjorde det med de här grabbarna också. För att det var det också, att jag gjorde det med ett gäng rappare som är vitare. Så alla bara typ, what the fuck, han kan inte rappa sådana. Nej, rap är rap. Jag lyssnar på rap sen jag var fan... Hey, hi, och come on, man. Jag kan göra vad jag vill, liksom. Det är rap. Om inte du gör din grej, så you don't belong in the game, liksom. Det är så. Och det var så jag lärde mig faktiskt från de här grabbarna. Och det snackar jag om. Då snackar jag om Dance of Ballers grabbarna och mycket Looptop grabbarna och mycket av de här grabbarna som kickade från Down South, liksom, att i Skåne och sånt. Att det var mycket attityd där. Det var mycket mer attityd där. Och jag hade den attityden som passade in där också. Det var det som grejen. Jag hade lite mer attityd till mig. Men jag visste inte att den attityden fanns. Förstår du? Jag hade aldrig sett en svensk dude stå och rappa med swag. Och vissa utav dem cursat ens. Förstår du? Vissa utav dem cursat ens. De var bara witty med wordplay och sånt. Och det var det som fick mig bara... Kolla promo liksom. När jag såg han 98, jag bara, vem fan är han med getskägget liksom? Who the fuck is that kid? Du vet, förstår du? Jag frågade så många gånger, Kalle Katt såg jag det första gången, what the fuck is that? Han bara kickade någonting, I take a CD and use the shit like a frisbee. Och jag bara, what? Jag var helt imponerad, han kickade bara en acapella mitt på gatan liksom. Och för att någon såg till honom och kickade då liksom. Så jag bara, shit, alltså de stummade mig, hur sa du? Så efter det, jag var så, nej, I can't kick, fan, ni är tunga, du vet. Så jag kunde inte komma på någonting, jag kunde inte komma på en vers, ingenting när de hade sessions där eller någonting, cyphers och sånt. Jag kunde inte komma på, jag bara lyssnade på dem och tänkte, damn, hiphop lever där, du vet. Jag levde där då, 98 i alla fall, levde där. Men då liksom i den här versen, då använder du väldigt mycket av n-ordet då liksom. Det måste vara jättejobbigt för Dance of Ballers ställa sig till det liksom. Ja, men trust me, den här killen är en ignorant ass nigga. Trust me, han är en bitch nigga. Den här killen, han är dum i huvudet. Nej, men jag tänkte inte just på det. Men alltså, jag tänkte de som var här i rum, alltså Dance of Ballers liksom, de kan ju inte använda sig av n-ordet när de Nej, men det var ingen tävling heller mellan oss. Men det är väl alltid rap, det är som en sport. Men jag har aldrig tänkt så. Jag har aldrig tänkt att jag ska överträffa någon annans vers. För hade jag tänkt så jag hade aldrig kommit på en vers. För jag dog, som sagt, jag dog för de här killarna. Jag tyckte de skrev, TR skriver skitbra, Kord skriver skitbra, Sages skriver, om han fortfarande skriver, jag vet inte, han skrev skitbra. De skrev riktigt bra. Alltså de skrev så bra så att jag satt ibland och lyssnade och tänkte bara, I wish I said that. Förstår du? Fan att inte jag tänkte på det först liksom. Så många gånger när jag lyssnade på de här grabbarna. Jag kommer ihåg att Kords presenterade mig för några, det kanske var PSTQ som hookade mig med TR. Så var det. PSTQ hookade mig nog med TR, så blev det så. För att när jag var där nere så träffade jag Jens då och hans vän som han bodde med då. Och det var så egentligen vi började egentligen. Jag tänkte, jag måste göra musik med, för de var skitsofta grabbar liksom, så de, hans vän som inte ens jag kände liksom, han, jag vet inte vad, han gav mig några glasögon, tror jag, från ingenstans. Och de tog mig på någon fest och drack mig full, men du vet, ändå så hjälpte mig därifrån. I Göteborg, dricker någon dig full, you left alone. Nej, du måste hitta din taxi själv, du vet, förstår du? Så här liksom. Så jag menar, de var schyssta, de var bra grabbar liksom, så alltså, det var därför också att jag bara ville jobba med dem och jag ville jobba med dem mer efteråt, men vi levde bra på den noten liksom, vi mådde bra, det var typ så här, vi kan let it marinate. Jag kommer ihåg när folk hade hört den i Göteborg och folk kom fram till mig, ey man, din vers på den okrig, de kunde inte ens utter the words, men din vers på okrig, sa de bara, det var massa din vers på okrig, du vet. Men du är väl kanske den rapparen i Sverige som använder n-ordet mest. Drop the mic when you see us, for all you stage divas, believe us, when we touch mics we leave you speechless, the whole through your speakers, wildin' out niggas, raw rap niggas, mic hostile niggas, uncivilized niggas, rhyme equipped niggas, bout to blow the spot niggas, spit some ill shit niggas, breaking shit niggas, some fadeable niggas, when I see your niggas I'ma tell you this niggas. Ja, jag har fått massa frågor på det, intervjuer och sånt. Och du har fått det? Ja, det har fått mig tröttna på vissa intervjuer och sagt det liksom. Jag bara, men
om du är en, om du lyssnar på hiphop och I bet you wanna say the N-word sometimes when you listen to the, to hiphop, för att det är en del av kulturen alltså. Det, första gången jag hörde en rappare säga nigger, det var första gången jag kunde relatera på det på ett sätt som var inte han försökte trycka ner mig, förstår du? Han säger det för att han försöker trycka ner mig. Förutom om du betalar, I don't fuck with y'all niggas, liksom så här, förstår du? Jag tyckte det bara var kul att höra tipparna bara, god, de säger, de slänger ut det där ordet som ingenting. Det it's not even negative, it's like han beskriver bara sin vardag, sin environment och hit och dit. Och grejen är att Göteborg, det finns fett mycket svarta människor, och tro mig, jag använde det till dem också. Jag sa det till dem rakt av, hur som helst, när som helst, när jag var irriterad eller någonting, men jag sa det bara när jag var irriterad eller typ, ja men du, you act like a nigger right now, god damn. Förstår du, så här liksom. Så jag har fått den på mig själv också, utom mina svarta vänner liksom. Men det är inte som att vi går runt och bara varje dag, yo nigger, what up nigger, förstår du, inte sådär. Men det kan vara under konversationen och typerna bara, ja men alltså, come on nigger, såhär liksom. Så vi använder inte det för att trycka ner, men rap och hiphop på första gången jag hörde ordet nigger utan att bli aggressiv och bli, och fan sa han, stängde av låten och, förstår du? Tänkte på, why do he say, varför säger han så? Varför skulle han säga så? För? Och så, sen så lyssnar man, så hör man varför, så fortsätter det. Så lyssnar du på ett helt album back in the day, så hör du varför. Det är från den environment de kommer ifrån liksom. Mm. Men så varför använder du det då? Du kommer inte, är det för att du uppväxt med hiphop? Ja, uppväxt med hiphop. Det var för, alltså, frankly, för helt ärlig, ibland var det fillers. Ibland var det bara riktiga vanliga fillers. Men ibland var det bara för att uttrycka mig på ett sätt som kanske är tabu, men inte för mig. Förstår du? Jag tänkte inte på det. Jag hade inga baktankar med det. Det bara kom liksom. Så här. Och i det här fallet så hade inte jag använt ordet nigger i en text överhuvudtaget, men i det här fallet var jag sur på just en svart kille som betedde sig ignorant, och jag störde mig på honom, och jag hade varnat den här killen hur länge som helst om det här, och det bara fortsatte, och då blev jag, du vet, jag bara, nej, you know what, bitch nigger, då blev det bara så, förstår du? Och då sa jag det liksom så här. Och så till och med, jag spelade upp versen för honom här, this is the result for your shit. Gjorde han, det? Ja, han kollade på mig med avstora ögon, han bara, du med huvudet mannen, du med. Du är huvudet så. Är ni polare idag? Eller? Ja, vi är vänner. Vi är cool. Men då, du hänger liksom i Skåne av någon anledning då, liksom, med liksom Downsouth Ballers och Kalle Katt nämner här också. Liksom. Ja, nej, det var, jag träffade dem 98. Eller jag såg dem första gången 98. Då hade inte jag hookat med dem än. Mm. Jag såg dem första gången 98 i en spelning i Lund. Jag ville bara åka ner till Lund bara för att gå till mejeriet varje gång det hände någonting där. Så fort jag visste det, när Carmen sen så uppträdde där, jag åkte ner dit med en gång. För att de uppträdde först i Göteborg och sen åkte de till Lund och uppträdde där. Jag åkte, kollade dem i Göteborg. Nej, jag kollade på dem i Lund och sen kollade på dem i Göteborg. Så var det. Så varje gång det hände någonting i mejeriet efter 98 så... Men du var på Common Sense alltså? Jag var på Common Sense. Vi har diskuterat det i programmet här senast. För då battlade nämligen Honestly och TR mot Zeron och Organism 12. Det kan vara så, ja. Men de tag team battlade ute efter Common Sense-spelningen. På scen eller? Nej, utanför. Men du var inte med då? Liksom. Nej, jag kan ha missat det, för jag hade säkert hoppat in. Alltså. Jag hade hoppat in. Du hade bara kommit in och sagt bitch and word. Bitch niggas, hold up. Yeah. Ja. Men det händer ju inte bara i Skåne det händer, det är ju göteborgare liksom. Det är ju där, alltså, det bubblar ordentligt. Ja, men 2001, 2002, here you go. Fat Milk var det som, alltså, det var då saker och ting började hända i Göteborg, alltså. Jag lovar dig, Fat Milk tiderna. Det var då all den här vad heter det, den här hiphop-känslan flyttades från utanför Göteborg till Göteborg, och det centrerade sig så perfekt på Kungsgatan, va? Kompaniet, ja. Precis mitt emot Ymos där. Så jävla mycket minnen därifrån. Jag gillar inte ens att gå ut och klubba. Det är det som grejen. Jag har aldrig varit en klubbmänniska. Jag gillar inte att gå ut och klubba. Men Fat Milk, där var jag så fort jag visste att Danger eller någon spelare där. Det var Fat Milk som gällde. Och vad är det du håller i handen här nu? Fat Milk, vad blir det? EPN? Sju tummaren, ja precis. Den första och sista sju tummaren jag har gjort. Ja. Mm. Och du lägger en åtta här då på den där. Ja, en åtta på den, ja. Tillsammans med en ärofylld skara. Det är ingen dålig lineup på den där. Nej, det är, vilka var det med? Det var Cop
Copyright var med. Jag dog för Copyright också. Leo var med. Formula One var med. Nephilim. Camu Tao var med. Casualty var med. Sedan var med. Glacius var med. Ja, med PS The Cube. DJ Noise. Det är de feta människor alltså. Enda gång jag missade en session, det var när Formula One fick en låt med Cannabis. Och det ångrar jag än idag. De ville att jag skulle vara med, men jag vet inte, jag... Det var Cannabis, fuck that. Nej, jag känner, yeah, I mean, he can't fuck with me, shit. Nej, jag tror jag var upptagen med någon bullshit bara. Så du umgicks liksom med det här gänget liksom in private också? Alltså på ni hängde liksom under veckor och dagar och så liksom. Nej, inte under veckor, nej, inte så mycket faktiskt, men det var ju så att senare tid efter man fick micken väldigt ofta och de ville att man skulle komma dit och kicka på open mics och ibland bara, det började randomly att Danger ville att Danger Confuser också, de ville bara att jag skulle börja hosta och bara så här randomly bara, det var, blev så, det var ingenting uppstyrt liksom, för det var ju Formula One som hostade mycket där. Och så sen så blev det bara typ att när det var open mic eller någonting så... När det var problem så härlade mig. Så bottom line is, när det var problem, när de inte ville släppa micken så sa de, hey Glaze, kan du ta micken? så kom jag, hoppade jag in då. Och du körde ju live där. Ja, flera gånger. Med solo-set då? För Sol, ja, solo med folk. Loose Cannons? Ja, uppträdde med Loose Cannons. Jag till och med uppträdde med Four Sources. Det var första gången vi uppträdde där. Det var första gången vi uppträdde Fat Milk. Vi upptäckte Fat Milk. Och då uppträdde vi där och jag kommer ihåg att en kille blev så hype som tog tag i min arm och ryckte av min klocka. Så att den gick sönder? Nej, jag vet inte. Den bara ramlade av från min arm och sen så gav han tillbaka den till mig. För jag märkte inte att den var av. Alltså, det var alltså fem. Alltså, folk kastade öl och sånt. Det var... Men det finns ju en klassisk spelning där det blir slagsmål. Där du uppträder live på Fat Milk, eller hur? Kommer du ihåg det? I publiken. Jag kommer också ihåg det faktiskt. Vad var det som hände? Det var min en boxarvän till mig som hamnade i bråk med någon snubbe där. Och jag vet inte, jag kanske var lite bias där och bara och tog hans sida. Men killen, jag vet inte, de började rycka i varandra och sånt där kommer jag ihåg. Och jag stod och kickade och jag kommer ihåg att jag kickade medan jag tittade på dem och tänkte, vad fan, klipp han bara. Så gillade han inte det så blev det bara problem. Så jag bara tog micken och bara hoppade in i publiken, separerade och så gav han en liten shoeheadbutt och någon box i magen så att han bara la ner. Och sen upp igen, eller hur? Ja, sen upp igen och fortsatte, just det. Det är inte många rappers som har gjort den liksom. Hoppat ut i publiken, knockat en snubbe, gått tillbaka upp på scen och fortsatt kicka sina 16 liksom. Jag vet inte, det var instinkter bara. Det var instinkt. Jag tänkte bara, I can fuck up the show. Så jag sprang upp igen och bara, det var fett. Men var det solo eller? Det var solo. Jag tror att, jag hade Speck med mig då, va? Kan det vara? Speck var det som backade upp mig, tror jag. Jag tror att den spelningen och Nefertiti var en av mina bästa spelningarna. För att publiken var med som fan och kunde låtar. För jag har aldrig varit den som har uppträtt med en låt som är het för stunden. Jag har alltid bara haft mitt sätt med låtar och så kanske jag uppträdde med några låtar som inte var aktuella just då med vad publiken ville höra. Men publiken var alltid med. Och det var det som var grejen. För jag kommer ihåg, jag har varit på massa spelningar och de bara helt plötsligt skriker, buckle up! Och man bara, I ain't got that shit on my set, dog. Did you got buckled up? Nah, but I'm sorry. så kickar man någonting annat liksom så här. Så jag har inte varit så superorganiserad när det gäller spelningar och sånt. Jag bara går upp och jag har mitt set och vi kör liksom så här. Och det har funkat bra liksom. Det har funkat bra för det har gett mycket hiphop-känsla och sånt. Så jag tycker om det. Fat Milk alltså... Det finns ingenting att säga. Det finns ingenting som har ersatt Fat Milk än idag. Men på den här Fat Milk-skivan då så är ju Zero med. The King. En person som du hookar upp med som känns som ett väldigt så här otippat samarbete. Det var otippat för att han var faktiskt den sjukaste rapparen jag träffat i Sverige. Alltså, han var den sjukaste rapparen jag säger inte det bara för att jag jobbade med honom med någonting. För grejen är så här, jag och han... jag vet inte, I don't know. Vi hade inte kunnat förknippa som inte det hade varit för rap. Men så som han imponerade på mig och imponerade på folk överhuvudtaget. För att grejen var, jag skit om vad folk sa om honom. Jag tänkte, vem fan är det här, ser hon liksom. Men jag menar,
En kille kommer fram till en snubbe som han vet är en bully. Jag hade rykte att jag var bully när jag var i Fatmix-tiderna liksom. Han visste vem jag var innan jag visste vem han var. Men killen kommer fram till mig typ glazed dog liksom, och börjar snacka med mig med pondus liksom, och självförtroende, och så sen rimmar han medan han pratar med mig och så här, och på engelska också. Jag tänkte bara, den här killen är alltså, han är från en annan planet. Och grejen var att när vi satt och skrev tillsammans, det var typ att han som lärde mig multisyllable game, han och PCQ lärde mig alltihopa om multisyllables. Jag visste inte vad multisyllables var förrän jag började fucka med Seron och satt och hängde hos PCQ och sånt här. Jag visste inte vad multisyllables var. Det var de som lärde mig typ att kicka multisyllables, och Seron var sinnessjuk på det. Jag menar, killen fick outcast och tappa hakan. We gotta record! We gotta record! Förstår du? De vill ha en studio i Hultsfred på grund av den här killen. Förstår du? Så jag menar, den killen är från en annan planet alltså. Men det är ju det som är så grymt också med just style clashen. Liksom, att du kommer med din stil och liksom, och han kommer med sin. Och möts. Och så är det liksom så här, vad ska de göra? Koka ihop så här, vad fan ska Glacius spela in? Seron från liksom, från Åmål som hänger med Organism 12. Rätta det, rätta eleverade. Och så är det du med din... med liksom dina rader eller liksom. Vi kan ta och lyssna lite på en låt som ni gjorde. Yo, I'm the human version of a poison needle that strikes the whip. Lethal injections so lethal the doctors can't analyze it. The nicest version of ice. The human version of a person with only one purpose is taking you life. The human version of throwing a few persons over roof. A flammable cannibal personally being tossed to you. The version of getting your face busted. The version of Ricky Lake's hospital. The version of a dozen thugs getting blood. And that's 12 grimy individuals. The human version of a hostile criminal. Poppy then walk you to the hospital. To pop the doctors to make sure you won't live. The human version of a cat that just don't give. A fizzy, the human version of cancer that's busy. The human version of waking up in the middle of the week while the wind ran. Human version, heter han. Ah, human version. Det hör ju bara på killen liksom. Men det är så fett att höra liksom, att du ändå försöker anpassa dig till den här stilen lite liksom, och liksom på något sätt hamna på samma mode som Seron. Ja, det är det här jag menar liksom. Det var han som fick mig att börja kicka där. För jag menar, någon annan kickade där för mig. Jag bara, this is so corny as hell. Get the fuck out. Visst vad jag menar? Sån var jag liksom. Men han kunde bara få till det och få sån jävla flyt. Och han lärde mig väldigt mycket under de veckorna vi umgicks och jobbade ihop liksom, och såna grejer. Han lärde mig väldigt mycket alltså. Och det här var ju Mikasa som hade producerat den här. Ja, Mikasa. Ett producentteam från Göteborg då. Ja, precis, ja. Och ni låst inne liksom i en studio där under någon helg i princip. Ja, precis, ja. Och bara räcka. Jag vet inte om ni kommer ihåg det här numret av Gidappa. Nej. Med promo på framsidan då. Slokarnas konung från, det är nummer 16 från juni 2001. Då har vi ju betyg. Har ni här då, DJ MB, Seron och Glacius. Maxbetyget här. Sen har ni fått en egen ruta här nere. Jag kan ta och läsa lite vad det står här. Då står det så här. Älskade läsare, ni kommer aldrig att få höra den här låten. Det gör mig mycket nedstämd. Den är nämligen en av de tre bästa svenska hiphop-låtarna jag någonsin hört. Musiken är en piskande åskstorm, en natt full av mod och fullmåne. Det är, för att tala klarspråk, lämplig apokalypsmusik. Och Seron och Glacius flowar så att man får magknip, så att man får springa till apoteket och hamstra en årsförbrukning laxermedel. Glacius låter som om han är hårt beväpnad. Och sen i slutet, ja det är en ganska lång text, jag ska inte läsa hela, men i slutet står det, sista versen delas lika och Glacius lägger the ice nigga, the nice nigga, the good old get up in your wife nigga. Men jag undrar om det inte var mig han var uppe i. Resten av hiphopriket bör vid detta laget också vara grundligt rövknullad av trion. Hoppas att ni njöt så länge det varade. Betyg är överflödigt. Shit alltså. DJ MB, Seron och Glacius. So much, so nice. Ja, so much, so nice. Jag har inte ens hört den sedan den perioden alltså. Det är så, du har den inte själv? Nej, den ligger nere någonstans. Jag tror den ligger på en hårddisk någonstans som jag har. För jag hade en hårddisk som jag la över en massa grejer på. Men jag hittade inte den längre. Jag hittade inte den. Alltså, jag letade efter studion och det överallt. Alltså, den ligger någonstans men jag vet inte vart. Ja,
Alltså den jag kommer ihåg själv hur jag ser dem lyssna på den låten hela tiden. Vi lyssnar på den fett mycket. Fett låt. Ja, den blev bra. Mm. Ja, MB är grym. MB, han vet vad han sysslar. Men hur många låtar gjorde ni tillsammans då? Vi gjorde... De första 2 dagarna gjorde vi 8 låtar tror jag. Och sen så, men det var mycket skit också. Men det var mer sessions och sånt. Jag kommer ihåg vi gjorde någon låt. Det ser hon painted up some pretty picture. Att han var uppklädd i en mink coat. Och kom... Så jävla skön. Jag garvar varje gång jag hörde den versen. Garvar jag lika mycket hela tiden. Varför är du dum i huvudet liksom? Alltså låten gick någonting. We step in the club like yeah. Just det, men den låten släppte ni. Ja, den släppte vi. Ja, step in the club, ja. Alltså sen så gjorde han någon annan. Gjorde vi någon annan sjuk. För grejen var så här, han lärde mig Söderbos. Jag lärde honom det här med att dela upp versen. För det hade jag fått från The Lax. Jag tyckte jättemycket om när Styles P och Jadakiss delade verser och sånt där. Så jag tror att jag var den som implementerade väldigt mycket med folk jag jobbade med att dela verser och såna grejer. Att man leker med ord sinsemellan och såna grejer. Och jag tror vi gjorde någon låt så också med Mikasa och Chulo då, DJ Chulo, som vi tyckte om. Men det var många låtar där vi bara typerna var det här som funny shit. Så här. Det är bara roligt typ så här. Och det var bra träning. Som sagt, för att min multisyllable games, jag kan säga, han slutade ju sen, men kanske ett halvår efter det så var min multisyllable game alltså off the charts. Till och med ibland jag bara, I did that. Så då, jag lärde mig väldigt mycket av Seron och de här Mobbed Bond-grabbarna, Leo och alla, och Formula 1 allihopa de här. Men som sagt, mest från Seron, för jag satt ju med honom toe-to-toe hela tiden. Och liksom, våra konversationer var ju bara att toppa våra rim, liksom. How you doing? You know me, I'm screwing. Chewing. Du vet, så jag höll på så fram och tillbaka och bara kunde hålla på så i 2 timmar. Speciellt när vi umgicks med varandra också. Du vet, folk fick ju huvudvärk när vi gick runt och så. Danger hade en barbecue och vi typ freestylade i 3 timmar, tror jag. Danger bara satte på cuts hela tiden och vi bara freestylade i 3 timmar. Så vi bara gick back and forth hela tiden i 3 timmar. Folk hoppade in då och tänkte, vad fan, jag orkar inte, ni är fan jobbiga, vad fan pallar ni, vet. Vi bara fortsätter, vet. Man bara high off rap liksom. Men har du träffat Seron sen den här tiden? Har du pratat med honom? Nej, ingenting. Inte sen han, fan Jesus. Inte sen dess. Jag pratade med honom någon gång efter det. Sen så hörde jag att han rappade, men han hade rappade med religiös input. Och det tyckte jag var bra. Jag bara tyckte det var bra. Så länge han rappar, för han är en bra rappare liksom. Jag tycker han är en av dem som influerat mig fett mycket. Och då snackar jag, nu jämför jag med amerikanska rappare liksom. Han influerar mig fett mycket alltså. Och så att han slutade, det tog ju jag nästan personligt. Har jag gjort någonting eller? Nej, du har inte gjort någonting. Säg om jag har gjort någonting. Jag är skitsur. Om jag har gjort någonting, säg. Du vet, jag ber om ursäkt i så fall. Han bara, nej, du har inte gjort någonting. Du. Jag bara, vad är det då? Varför tar du det personligt sen då? Jag bara, såklart jag tar det personligt. Och fan, come on man. Jag kan inte bara quit sådär. Damn. Men då i alla fall, han lämnade kvar det här med syllables då. Och syllable practice. Är det någonting du fortfarande kör mycket? Inte lika mycket. För det där, den perioden som du hörde, jag experimenterade som fan. Jag brydde mig inte vad jag egentligen sa. Jag hållade ihop ord och sån här grejer liksom. För jag har alltid varit, sen from the get-go, har alltid varit lite mer av en personlig rapper liksom. Jag gillar att gå in i en zone och skriva från en zone hela tiden. Men tack vare Fatmilk-tiderna och hit och dit och att det var så många som utövade rap och sånt, så blir det ju mer som en ballgame. Det blir bara roligt, man vill bara vara bra på att tida med ord och sånt. Jag var bra på att freestyla när jag var yngre, men jag blev mycket bättre på att freestyla under Fatmilk-tiderna. För att ibland när jag freestylade förut så jag sa ingenting. Jag bara la ihop ord liksom. Men efter jag började ida med Seron och de här så var det typ bara, oh, I gotta set my game up. Och det var viktigt att göra det liksom. För att man vill hela tiden vara en tab. Och det var skitbra att ha någon som ser den och idra med och så vidare. För Formula 1 och Leo, de var likadana. Men det var på mer skrivande sättet. Ser de var mer typ, du kan gå på gatan när han kickar, förstår du? Du kan sitta på bussen när han kickar. Du pratar i telefon när han kickar liksom. Du hela tiden liksom. Ja, men i alla fall det här, du är ju sjukt produktiv, jävligt hungrig. Du är med på Street Levels samlingsplatta här. Just det, Street Level. Var det inte den här, vad heter den? Är det den? Drunk Hard, ja? Uh-huh. Ja, precis, ja. Drunk Again. Ja, men där är du i alla fall med liksom. Och du är med på Masses
mixtape. Gott och blandat. Ja, och du är med på Didi Taros ännu en gång, mixtape. Men sen, ja, det här hände ju då liksom under 2001. Det är liksom ser de prylen, det är Fat Milk Anthem, det är... Det var så mycket som hände 2001 alltså. Ja, kring den tiden. Street liksom. Level också? Nej, den är 2002. Men en annan sak som händer 2002 är att det bildas en grupp kan man säga. Och det släpps en EP. Det kommer jag ihåg. Loose Cannons. Där du också känns, om man ska säga så, som ett liksom udda inslag på något vis. Jag gillar det. Jag gillar det faktiskt. Jag tyckte om det. Jag tyckte om det. Det var många av mina boys faktiskt som frågade mig typ, du passar inte in. Bara, vad fan har ni med det att göra? De här rappers, they put me on. De gör musik. Om ni vill göra musik, holla at me. Så jag var till mina boys liksom. Jag kommer ihåg det. De här vill i alla fall göra musik. De spelar in med mig. Hur många gånger har jag tjatat på? Jag kommer till studion, ni kommer inte. De tjatar på mig och kommer till studion. Ibland kommer inte jag på grund av er. Så det var mycket där som jag var sned på mina boys. För jag gillar de här grabbarna. De var aktiva. De put me on. De fan, drog mig till Roskilde. Jag fick vara förband för Science Supercrew. 5000 pers. Punkare, hårdrockare, hiphopare, ravare. Hela bunten stod och hoppade och grejer. Alltså, de har gett mig fan minnen för livet liksom, de här grabbarna. Hultsfred och flera år i rad. Fett med klicken tog mig överallt alltså. Tog mig överallt. Så fort de bara, vi ska upp, Glacier måste hänga med. Vi kan inte åka utan dig, det är så jävla roligt. Du måste hänga med. Jag hänger på. Men prepare for some drum. Ja, det var mycket grejer som hände den här perioden. Det var skitkul. Och det var första gången jag fick upp det. Jag fick jobba massa. I train on medical charge. It's time to settle the score like never before. Cause I hate when bitches start but they can't finish. Like licking my balls. We're too big for y'all and y'all ego. Leaving your squad in pieces just to show you what beef is with my people. I'm a loose cannon. Open up a loose cannon. War blast with incredible anger like Bruce Banner. With a rude manner, we'll attack the back of a rapper. Think it's pussy, need to be concerned about what happens after. The loose cannons. We'll use any usable tool to boost crews. From a mic to a short fuse hanger. We ain't gang bangers, we rap bangers. Keep your neck knotted, hear your neck loose, strapped to a hanger. And we don't slang, though we slang quotes. Så det var ju tack vare de här så att jag blev blinkad med massa och så här och så vidare. Det här öppnade dörrar också samtidigt. Precis, och den där gör det ju då med i Los Canos då. Så är ju Leo, Form One och Nephilim. Ja, precis, tunga grabbar. Har du någon kontakt med dem, någon av de tre idag? Nej. Sist jag snackade med Form One, jag ska skicka honom en kopia på min shit när den är klar. Så jag bara hallar honom om det, att jag vill ha hans mail och hans kontakt och sånt, så kan jag skicka till honom. Och sist jag hörde från Leo så hälsade han mig från via Pash från Majorna, och som jag har på min Xbox Live. Jag spelar Xbox Live med honom ibland. Så han bara, Leo hälsa. Jag bara, va? Jag bara, cool. Man hälsar tillbaka, fan vad fett. Så där. Nephilim har jag inte snackat med sen den här perioden. Det är så pass. Ja. Alltså. Och han är utbildad kemist idag. Asså? Och pappa. Asså, är han Walter White? Han har steppat sitt game up. Och, alltså fan vad tung han är. Jag måste säga det, fan vad tung han är. Nephilim, alltså fan vad tung han är. Och Form One har ju börjat sjunga nu också, som du säkert har sett. Ja, precis. Det chockade mig först, men sen tänkte jag bara lyssna lite till, så bara tänkte jag, han hittar sin grej här. Och Leon la ner sin rap här ganska kort inpå Loose Cannons. Ja, precis. Ja. Det är så, det är någonting som det är en curse. I make rappers quit. I don't know what it is, man. Det är bara, du bara, give me the mic. Give me the mic. Men vad har du för minne av den där i övrigt då, liksom låtarna och Smear Campaign, Tour de France? Ja, Smear Campaign, kom ihåg. Jag älskade Form Ones idé på hooken. Och det var då Form One visade mig en sida som inte jag hade sett innan. Som jag bara typ, hey, what the fuck, du går hårt alltså, shit. Jag tyckte det var bra koncept. Och jag kommer ihåg, ibland kunde jag inte relatera till vissa koncept. Men Form One, han var pushy på ett bra sätt. Jag gillar han var pushy på ett bra sätt. Ibland kunde inte Form One come through. Jag kommer ihåg, vi skulle jobba med Asma en gång. Och då hade jag några issues, några personal issues. Och Form One var på mig. Men han lyckades inte få mig till studion i alla fall. Men Form One, han var pushy. Och jag tyckte det var skitbra för att
Han var inte så här, han var inte, många var väldigt, vad heter det, det var mycket folk som var väldigt passiva när det gällde mig. Liksom att de vågade inte liksom, come on man, du vet, så de vågade inte snacka så här med mig. Men från morgon han brydde sig inte, han ringde mig, han kunde ner mig när jag sov. Han sket i, wake your ass up, fan kom till studion nu, vad fan håller du på med, fan Glees, du är så jävla dum i huvudet. Kom till studion, så här, han bara satt till mig rakt av och jag var typ, liksom. Men vadå, var folk rädda för dig liksom, på den här tiden? Passiva, kanske inte direkt rädda. Men det var, jag hade ju ett rykte. Så att folk var lite så här passiva, väldigt passiva med mig. Men hur mycket stämde av det där ryktet då? Liksom? Hur mycket sanning var det i det? Ja, men det var ju från när jag var yngre i så fall. Och vissa tydde lite grejer på Hultsfred och såna här grejer. Men det var ju, jag kan säga så här, om jag har gjort någonting, det är här det kommer. Så här, om jag har gjort någonting fucked up, om jag har varit i någons ansikte, om jag har varit disrespectful, om jag har varit hotfull mot någon, du vet, det här är coming. För att då har det varit folk som verkligen inte förtjänar att ens vara i närheten av whatever. Så här. Fan, var du väl lik Big L från en viss vinkel? PSTQ säger det hela tiden. Det är helt sjukt. Alltså. Precis när du satt liksom och tittade typ åt det här hållet och så med den där kamokepsen bakom fram. Jävla likt alltså. Han PST har sagt det alltså. Ja, PST, det är många som har sagt det. Jag måste ta en sån lookalike från den viss vinkeln. Så här, alltså. Men då, som om inte detta liksom är nog med vad som händer med de här åren då. Det är helt sjukt nu när jag ser hur mycket man har gjort. Fan. Ja, varför? Den här släpps ju också liksom. Ja, oh, den här också. Den är också fett stolt över. Vet du. Oj! Där du är med liksom på mest spår. Ja, det var då Sublime backed up och sa att och Keyboard sa att de ville satsa på mig mer som en soloartist. Och göra egen skiva. Men sen så var det massa hinder däremellan som fick mig att bli frustrerad. För jag var så hungrig den här perioden. Den här perioden, efter den här släpptes, jag var så hungrig den här perioden. För jag menar, nu när jag tänker efter, jag var överallt. Och så hade jag ändå så tid att fokusera på det här också. För här var jag också engagerad som fan. I allt möjligt och jag sprang fram och tillbaka för det var en period innan dess som Kiba var på mig och jag kom aldrig i tid. Jag kom inte i tid och sånt för och han så frustrerad. There's 1,000 glaciers out there. You're not the only motherfucker rapping. You get your shit together. Fucking nigga. Han flippade på mig som fan. Jag bara okej, I get you. Jag förstår dig. Det. Jag bara okej. Så han väckte beasten i mig faktiskt och det är resultaten du vet. Och så sen så resulterade det att jag slutade ibland bara för jag fick den tiden jag behövde. Och jag var så hungrig så att jag blev frustrerad. Det gick 2 månader tror jag och jag hade typ varit i studion på 2 månader. Och han höll på att mixa på någonting, jag kommer inte ihåg vad det var. Han mixade på någonting som inte hade med våra grejer att göra. Och när jag fick reda på att det inte var med några grejer att göra, det var droppen. Då fick jag fnatt på. Jag bara, alltså jag och män skrev värsta grejerna till honom. Han ringde mig och pratade. Vi skrek på varandra. Han hörde hur frustrerad jag var. Och så sen så i slutet så hörde han bara, you serious about this? Jag bara, yeah, I'm fucking dead serious. I'm done. Du vet, så här, alltså, jag pannade med mig, vad fan. Du vill inte jobba längre. Han bara, jo men det tar tid. Bla. Jag bara, vad är tid? Come on, let's work, du vet. Det sköt ner mig faktiskt, för efteråt så var det typ som att efter jag gjort det så var det bara stolthet det handlade om. Det var typ, nu kan inte jag gå tillbaka. För att jag fick ångest. Jag bara tänkte, shit fan, borde gått så långt, blablabla, whatever. Men jag hade så mycket stolthet alltså. Jag sa det med en gång, jag är rather, du vet, att gå tillbaka och fortsätta jobba med honom. Jag måste stå min ground och sådär. Så efter en period så fick jag en fnatt och helt plötsligt föddes Ryan Gaffin. Och helt plötsligt hade jag massa talented MCs runt mig som kickade på engelska, svenska, spanska och du vet, helt sjuka franska och alla var duktiga och jag bara typ I gotta take this somewhere, du vet, så här. Och plus att Loose Cannons och alla de här grejerna som jag hade gjort hade öppnat dörrar. Så det var bara, det bara rullade, det blev bara rullians typ. Jag började pendla upp till Stockholm, jobba mycket med Massa och Salla och Matte från Fjärde Världen och jobbade med de som ville jobba med mig. Och, ja. Och du är ju ung här liksom. Du är 22-23 bara liksom. Ja. Ändå liksom. Du är ändå liksom, fortfarande ung och hungrig. Jag var galet hungrig alltså. Jag var galet hungrig. Men också liksom, under den här perioden, hur försörjer du dig så att säga? Är det liksom på musiken? Jag hustlade alltså. Jag sålde allt jag ville sälja.
jag, olagliga saker. Ja, jag gick hårt faktiskt en period. Jag gick hårt där en period bara för jag offrade så mycket för musiken. Så en period så kände jag hela tiden att jag var hela tiden på gränsen till att få en någon slags breakthrough så att jag kan bara leva på musiken. Eller i alla fall en period så, här, så att jag kan i alla fall fokusera på musiken. Och den stretchade jag ut. Jag höll ut den breakthrough-perioden i, kanske från 2002 till 2005. Sen 2005 så räckte det för mig. Jag jobbade för, jag fick bidrag från staten. Började jobba för medborgarskolan med ungdomar. Började thai-boxning. Upptäckte thai-boxning. Jag hade kört boxning sedan jag var 9 år och sådana grejer. Men jag upptäckte thai-boxning då 2005. Fastnade för det. Hittade en massa talanger som gör musik. Spelade in dem. Hittade en tjej jag ville vara med. Och gjorde en 360-vändning bara och tänkte bara, nej, vet du vad? Jag var lite bitter också. Typ, vad har musiken gett mig egentligen? Jag har alltid satt mig på gränsen på att antingen åka dit eller någonting fucked up. Och så, här. Så jag la ner. Men här kring, liksom efter att du hoppar av Blau-kollektivet då, så försöker du liksom samla ihop Göteborgs rappare, ett kollektiv som kallar sig för Rotten Gutten. Ja, det var inte så att jag försökte. Det blev bara så. Jag tänkte bara, okej, du vet, stoltheten spelade in lite och I'm sure you had to run a team. Och du vet, alla var hungriga, alla ville spela in. Men som sagt, det är svårare vad man trodde. För när man jobbar med musiker eller rappare i alla fall, från min erfarenhet, man måste vara mentor, man måste vara psykolog, man måste vara bästa vän, man måste vara bror, man måste vara farsa, man måste vara allt samtidigt liksom. För att folk, du vet, det är så mycket ups and downs och plötsligt ska du tänka på dina egna issues och såna här grejer. Så, men det var kul, det var fett alltså. Det var bra tider, jag gillade det. När man liksom ser tillbaka på det gänget som var där liksom, Rotten Gutten, så är det ju riktigt grymma rapper allihopa. Ja, alltså det var inte bara den som från Formula 1 eller såna här grabbar. Det var också de från typ Angered. Jag knöt ihop så mycket olika människor från olika ställen liksom. För att det här Biskop, Hammarkullen, Bergsjön, det där höll vi på med 95. Då höll vi på sådär West Coast, East Coast. Så långt gick vi till med. Sorry. Men jag gillar inte den här West Coast, East Coast grejen. I didn't condone to that. Men det var många som höll på med det. West Coast, East Coast. Jag satt alltid och tänkte, herregud, we ain't in the States. Man. We rappers, but we not in the States. Förstår du? Jag tyckte det var jättelöjligt. Men jag fick ju folk att lägga ner det där. Att fatta det. Det finns rappare, du vet. Förstår du? Och det var ju så att helt plötsligt sitter folk och jobbar med varandra som inte skulle aldrig jobba med varandra och så gör helt grymma grejer liksom och så får man höra det liksom och folk ringde mig, hey, jag är klar med en grej, kan jag lägga Ryan Gutten loggan på eller varför frågar du ens, put that shit on, är du klar med ett projekt, put that shit on liksom, det är bara fett liksom. Så det var det och folk uppskattade väl det att jag var sån liksom, att folk frågade om de fick låna banderollen när de skulle uppträda. Det är våran. Det är inte bara min. Kör, liksom. Så jag tror det är med någon har kvar bandrollen någonstans. Jag vet. Men vilka var det som rappade Rotten Gutten då? Herregud, vad fett många. Är det för många för att nämna? Ja, det var jag kan gå från en hörna från Göteborg, Angered. Det var ST, XO, det var det var Jay, det var Alibi, det var en kille som heter Sam som var kompis med Alibi, det var Pardia, det var Form One av dem rappade, Rico One, Obnoxious, herregud. Speck, men Speck, Palestine. Ja, Palestine, men Speck och jag hade en issue, jag och han, det kom typ personligt samma. Mm. Det blev bara personal beef mellan mig och honom, bara för att han var för personlig. Han var, jag vet, jag var för snäll mot honom, tror jag. Så jag vet inte varför han betedde sig som en brat med mig, men det slutade med att jag slog till han stenhårt alltså. Så han var tvungen att ljuga till sin mamma och säga att han blev påkörd av en spårvagn.
Det var det ju i princip han blev då. Ja, men han var helt han stod funny. Han gjorde värsta funny shit alltså. Han vad gjorde han typ kom in till studion med keyboard. Det var innan jag slutade med Blau. Jag övertalade honom. Han sa att det var han kom med ursäkt. Han ville inte komma till studion för att det var iransk persisk nyår. Jag har persiska vänner. Jag uppväxt med persiska vänner, okej. Okay? Jag visste att persisk nyår var 2 veckor innan. Så jag bara ringde min kompis. Var inte persisk nyår för 2 veckor sedan? Han säger, jag bara för ljuger den här killen. Jag ringer upp honom igen. Jag bara för ljuger för. Lyssna nu, jag bokat tid med ST och dem. Kom nu, vad är det med? Han bara, jag ska vara min mamma, säger han då. Om du ska vara min mamma, så till det från början då? Du kommer hela tiden med ursäkt. Han bara, okej, kom och hämta mig då, säger han. Kom och hämta dig? Okej, jag kommer och hämta dig, säger jag. Så jag ringer ST och dem, vi måste åka förbi kära och hämta respekt. Utan de bara, okej, ingen fara, vi åker vi dit, hämtar honom. Han hälsar på alla och så hälsar på mig sist med en sån här pound och tittar bort. Så här, jag bara, herregud, nu börjar så jag börjar få huvudvärk redan där. Kommer till studion. Keyboy sitter där. Keyboy bara, what up? Han är jätteglad. Han var alltid på bra humör. Jag bara, what up? Babbla hit och dit. Jag var på bra humör när jag säger Keyboy. Speck kom in. What up, Keyboy? Och jätteglad nu. Han är jätteglad. Helt plötsligt jätteexalterad igen. Så här. Och så när han har hälsat på Keyboy så sitter jag. Om du går in i studion så går du in från höger sida in så här. Så här har du båset. Och så sitter du i en stol här och en stol i hörnet. Och sen så är det bara trångt utrymme med massa vinyler och en fönsterruta. Jag sitter i hörnet. Det har jag alltid satt liksom. Speck går in och hälsar på Keyboy. Och så sen tar av sig jackan och tittar på mig. Kan du hänga upp min jacka, frågar mig. Så jag tittar på Speck och bara, han har aldrig gjort så innan det. Nu gick han över gränsen, så jag bara kollade på honom och tänkte, skojar du med mig eller? Så han bara, nej, jag skojar inte med dig. Jag bara, dö, lägg ner, häng upp jackan själv. Vad håller du, lägg ner, jag orkar inte fråga. Så han kollar på mig, om dö, så går han bara. Som att jag är skyldig att hänga upp jackan. Så nu han kommer tillbaka in, fortsätter prata med Kibo med värsta typen, what are we doing today, what are we cooking today? Så nu börjar jag koka. Ni börjar koka inombords och tänker, vad håller han på med, mannen? Is he trying to punk me? Jag bara tänkte, Så jag bara kunde inte skriva. De kom på koncept på 10 minuter. Alla fastnade på konceptet. Han sätter på keyboard, sätter på beat. ST och Jerry, första gången de är i Blau-studion. De är helt så här, we're in the Blau-studio. De är helt så här. Och jag kommer där och tänker, jag vill inte fucka vibben för dem. Men I can't handle this situation. Så jag var skitlack. Så jag bara sa till Speck, kom vi går ut. Så han bara, vad är det? Jag bara, är det problem eller? Så han bara, nej det är inga problem. Jag skojar bara med det. Jag bara, varför frågar mig? Men jag skämtar bara med det, säger han. Jag bara, okej, cool, men då skämtar du med mig. Okej, I'm sorry, my bad. Ska jag gå? Då säger han, vadå då? Säger han så kaxigt. Jag bara, vadå då? Skojar du med mig nu eller? Nej, vadå då? Vad ska du göra? Säger han då. Jag bara, vad? Frågar du mig, vad ska jag göra? Speck, ta det lugnt nu. Är du seriös? Han bara, vadå, vad ska du göra? Boom! Jag bara, skojar du med mig eller? Du vet, jag kan kasta ut det från rutan om det är så. Man, men gå inte så långt för mig. Men så här, han bara blöd över det. Jag bara, torka upp efter dig. Babbla, så här. Sen han bara gick in och så torka upp. Och så kom han in i studierummet och bara, I gotta go. Babbla. Jag bara, Lee bitch. Så här, så stack. Shit alltså, du är hardcore där alltså, när det kommit sånt. Nej, det var, han gick över gränsen. Han gick fett över gränsen. För han hade gjort sådana här små shenanigans innan det här också. I Stockholm hade han börjat en diskussion om någonting. Och så skulle han börja helt plötsligt skola mig om någonting framför matte allihopa. Och säga till mig, men du är fan dum i huvudet, säger han då. Och så kollade jag på honom. That was the first time. Så jag bara, så han bara kollade på mig och visste att han gick för långsamt. Bara typ, nej, jag menar inte så. Jag bara, nej, det är lugnt. Sen när vi åkte hem, jag bara, Speck, lyssna nu, jag gillar det som fan, du vet. Men passa det vad du säger till mig, okej? Okay? Så här, gå inte över gränsen. Han bara, nej, det var inte meningen. Så han bara, det, jag vet inte. Sen, jag får säga, se upp vad jag säger här då, i gatuslang helt enkelt. Som att få torka de här vita fina väggarna här. jag vet inte en vettig människa som skulle gå så långt och vara så respektlös mot någon annan liksom. Och speciellt inte om du är någon som put you on. Alltså, jag tyckte om honom för att det var Håkan som presenterade mig för honom. Och jag tyckte, när jag hörde honom första gången, jag bara, puff, killen är off the chain. Vi måste jobba. Så när jag ringde honom och sa att jag vill jobba med honom, då blev han skitglad. Första gången jag träffade honom, då var han typ så här, ringde mig hela tiden med bla. Men nu var det typ så här att jag vet inte, jag fick för sig att jag kanske behövde honom eller någonting sånt här. Han fattade att jag gillar talang och jag jobbar med talangfulla människor, men jag visade att jag behövde inte honom liksom. Han gick för långt bara. Jag tror han fick för mycket vatten i huvudet bara. Jag tror det var det. Typ han kanske fick höra från, du är fetare än Glaze. Typ så här, så kanske han tänkte, ja, jag är fetare än Glaze. Jag behöver inte honom, han behöver mig. Typ så där, du vet. Alltså. Okay. Man vet aldrig. Nej,
Men är det efter 2002 då liksom, ja, ni har Rotten Gutten här, det liksom fortsätter. Mm. Och ni är mängder av rappare där då, som gör sin grej i ett sorts kollektiv så att säga. Men det är då också då du började som röra dig mot Stockholm lite så där. Ja, det var ju alltså Ryan Gutten är ju Ryan Gutten, men alltså jag, en sak som folk måste förstå, jag har aldrig fått förstå mig på patriotism, heter så. Mm. Jag har aldrig förstått mig på det där. Om du kan göra musik och du jobbar med bra människor som vill göra musik, det spelar ingen roll vart du är, så länge du representerar vart du kommer ifrån. Jag bryr mig inte, jag bryr mig inte om du är från Japan. Om du kickar fett, jag gör låt med dig, förstår du? Då bygger vi en bro mellan Japan och Göteborg om det är så. Även om jag bor i Stockholm så här, folk fattar inte det. Jag bor i Stockholm för att min son bor här uppe. Därför flyttade jag upp, jag var tvungen att flytta upp. Jag tänkte jag har så för många år i Göteborg, jag gör ingenting, min son bor i Stockholm. Jag måste flytta upp så här. Jag har hört mycket grejer typ här, och det här jag måste shut people down. Jag har hört mycket grejer, superstark, superbabla, skiter i Göteborg, babba hit och dit. Det är inte så. Det tar jag personligt faktiskt, för att jag är inte den här personen som ska typ här, men jag skiter i vad de säger. Jag bryr mig faktiskt när någon säger så, för jag hörde mycket grejer när jag var i Göteborg de sista gången jag var i Göteborg. Så hörde jag typ, men jag hörde typ bara skit i Göteborg och du har sagt fuck Göteborg och såna grejer. Vem har sagt att jag sagt det? Jag har inte ens pratat med dem om mitt flytt till Göteborg. De här människorna har inte ens pratat med sen jag flyttade från Göteborg. Liksom. Ja. Så fast det var inte alls det jag menade. Jag vet inte om det var, sa det inte som något negativt. Jag vet, men den perioden var det många som pratade. Det var en debatt. Det kom och det var en debatt på Wow om det här. Om att Göteborg, Stockholm, Malmö, hit och dit, sådana här grejer. Och jag blev sned på grund av den här debatten, för att det var så jävla mycket patriotism i alla. Göteborg är bäst, Malmö är bäst, Stockholm är bäst, all shiny på Stockholm, all babbla hit och dit. Nej, Stockholm är mer etablerad när det gäller musik överhuvudtaget. Det är bara faktum. Och saken var den att när vi började jobba med den här Ryan Gutten, och vi fick mycket kontakter med massa av de här. När jag kom med folk som var duktiga, massa av dem öppnade armar och bara typ kom hit med dem, liksom. Så länge de var duktiga liksom. Så länge det var bra musik och såna här grejer. Och det var det som var fett alltså. Att man kunde jobba med dem på det sättet. De fattade att man ville bara göra musik. Och det var inte många i Göteborg som gjorde det. För om du kollar på Göteborg, hur Göteborg var då. Alla hade massa studios. Men om du skulle jobba med någon var du tvungen att vara i den studion. Mm. Och inte gå till en annan. Fick en producent höra från den studion att du gick till den här studion och jobbade, så blir det konflikter med en gång. Vet. I don't like that. Jag gillar inte det. Det var mycket sånt i Göteborg. Du kommer i alla fall till Stockholm liksom och ska börja göra musik. Och det är Form One som ger dig connections med Redliner. Ja, han öppnade dörrar, ja. Öppnade dörrar. Ja. Och du får jobba med Massa och Salla då. Mm. Redline-studion. Och vad är liksom första grejen ni gör ihop och tanken med det? Första gången jag kommer inte ihåg. Vi började bara göra musik. Och så sen så... efter ett tag, när vi gjorde några låtar, så började alla köta. Fan, borde göra en EP. Borde släppa en EP. Och Salla försökte hjälpa mig att få ut en EP. Först via Redline. Men han kunde inte. Sen via Virgin, tror jag. De ville inte satsa på hiphop längre då. Och speciellt inte på engelsk rap. Och det var massa politik. Jag tror jag bollade mellan tre olika bolag den perioden som ville släppa mina grejer, men ingenting hände. Så tog jag bara skiten i mina egna händer och släppte Wake Up Call. Mm. Och med tanke med att när jag släppte Wake Up Call kan jag få lite ögon öppna, kanske någon vill släppa någonting, och då kan jag släppa de här grejerna med Massa och Salla. Men det blev inte så heller. För det var efter Wake Up Call jag tror det var inte på grund av musiken, men jag började tappa liksom så här musiksuget liksom här. Fantasin, kreativiteten fanns inte längre. Hungern fanns inte så mycket längre heller. Tror du det? Ja? Jag tror men ni spelade in jättemycket låtar. Spelade in som fan. Jag har en skiva där. Som jag kan säga rakt av. Jag har en skiva. Jag är en låt som heter Homeboy. Jag är en låt som heter Don't Shoot the Messenger. Jag är en låt som heter Put It Down on Paper. Jag hade den här låten jag gjorde med Rico One och SP, Split Personality. Och sen en annan låt med Split Personality. Jag gjorde någon låt med tog Kalle på hucken. Han kickade någon grej på hucken på engelska. Är det något med matte? Alltså, jag kommer ihåg en helg så skrev jag 12 låtar och spelade in 6. Och det var då, jag tror Massa sa till Salla att killen är djur. Så då ringde Salla mig och ville jobba med mig helt plötsligt. Så, och då fick jag jobba med Salla och... Den perioden var jag flitigast alltså. Jag kommer ihåg Salla presentera mig ett beat och
Han presenterade mig ett beat. Han spelade upp ett beat som Kalle Katt skulle ha. Så, och Kalle Katt och de vibbade. Om du vet om Salle och Masse, de kan höra värsta beatet. De kan spela upp värsta låten, vad som helst. Men de diggar aldrig med huvudet. Aldrig. De bara sitter helt stilla och sen bara, hur fett. Så här, det är det de säger. De ger bara feedback. Kort och gott bara. Jag stod i bakgrunden och bumpade. Alltså det här var en Kalle Katt session. Jag stod bara, wow, shit! Du vet, jag stod och flippade över. Vad fan är det här? Det här är Kalles mixtape, säger Salle. Mixtape, det här är album, Kalle, du måste dö album här. Så här, jag flippar över. Jag var helt hungrig, de bara kollade på varandra och garvade liksom så här. Jag bara, Kalle, du kan ta det till mixtape. Alltså, hela vägen hem, du kan ta det till mixtape. Det bitet är för fett, oh shit, alltså, det var helt galet. God damn, Salle är djurbrann i dum huvudet, så här. Det går en vecka, Salle ringer till mig. Jag bara, vad gör du? Kom över, kom till studion, håller tid. Jag bara, ja, tjau. Så kom jag till studion. Ska han spela upp beat. Spelade upp det beatet och diggade. Så jag bara trodde han spelade upp fel. Så jag bara, så här, jag fick en flip. Och så bara, han bara, vill ha den eller? Jag bara, skojar du med mig? Ska inte Kalle ha den? Men jag snackar med Kalle. Jag tror att du passar bäst. Och plus du diggar den. Så här. Jag bara, låt mig skriva då. Han bara, nej, ta hem den och skriv. Jag bara, nej, jag är klart nu. Han bara, alltså, jag har bara några timmar på sig. En timme, det var buckle up. Tog en timme, sen tog han en timme på att mixa klart den, så vi gjorde klart den på, hela låten på en dag. Så här, det var så det var där hos Massa Salla. Och det var det som grejen, Salla sa det att jag var den första som kommer dit och gör en låt på plats. Du hör ett beat, för jag lyssnade på beat så här hela tiden, så kunde jag kanske memorera ett beat som man spelade upp och sa, men fortsätt, du hör det så här. Gå tillbaka till den andra där, bla bla. Så skrev jag en låt, så ibland gjorde jag en låt på 20 minuter så här, bla bla. Med koncept och hela grejen liksom. Så det var så mycket, det var det jag menar från serumtiden, att jag utvecklade från att bara lägga mig ord till att ha ett koncept eller jobba på det sättet och flitigt också. Rico One. Ska jag höra vad han säger om den här skivan, fan har hört. Du spelade upp dem här för honom. Men Glaciers var ju på något sätt drivkraften eller inspirationen för många, tror jag. I alla fall för mig var han någon som man kunde se. Här är en snubbe från Göteborg, precis som jag. En tung MC som kan typ åka upp till Stockholm och göra någonting seriöst med sin rap liksom. Mm. Och det var precis det jag ville göra. Så jag följde honom en bit, men sen så gick jag min egna väg liksom. Fan var ju uppe och spelade. Han spelade in en hel skiva hos Masse som aldrig blev släppt. Nej, det är för jävligt. Vad hände med det då? Jag vet inte. Masse, vad hände? Vart är den? Ut med den. Han spelade in massa grejer. Och liksom var verkligen så här hype att spela in. Han spelade in med Seron. Ja. Som var sjukt hype då liksom. Och även med... Han spelade in jävligt mycket med Masse. Lite med Salla och sen med Second Thoughts också. Som ju var typ, var på väg att bli hans debutplatta på något sätt liksom. Och jag vet, han kom hem till Göteborg typ så här, bara, checka de här låtarna jag har spelat in. Det var typ så här, det var det fetaste jag någonsin hade hört liksom. Jag tyckte det var fetare än alla andra Stockholms... Nej, men alltså, du vet, man, det var ju liksom känslan av att det var någon från Göteborg, så precis som en själv, som jag sa tidigare, som kunde göra detta. Och jag tyckte liksom att eftersom han var en sån tung MC på engelska också, så var det liksom som att när den här skivan kommer, då jävlar liksom, då kommer det hända grejer. Folk kommer älska detta för det är så jävla bra typ. Men sen så, alltså, sen måste du fråga Glaciers vad som hände med den skivan, för han måste ju ha valt att inte göra släpp. Alltså jag tror, eller jag vet att det handlade mycket om att de försökte liksom, han och Salla försökte typ shoppa deals till Glaciers, att de skulle få ett avtal och kunna göra något riktigt seriöst av det, vilket aldrig hände. Och det var någonting som jag tror att Glaciers tyckte att han behövde liksom. Och eftersom han aldrig fick det riktigt som han ville, så måste det ha varit där det rann ut i sanden någonstans. Jag vet inte, du får fråga han. Han är på rätt spår. Och det var det som fick mig att tappa motivationen. För jag tänker, om det ska bara bli en annan platta som ligger där. I dagsläget tänker jag så här. Den borde bara släppt. Bara för att det var bra musik. Och det är, i slutändan vill jag bara göra bra musik. Men för mig kändes det så här. Att jag kände mig skyldig till att göra någonting bättre med det. Gentemot Massa och Salla. Bara för att de hade sett upp med studiotid och ja, hela den här grejen. Så grejen är att jag var ju fortfarande en lärjunge in the game liksom, förstår du? Jag lärde mig hela tiden medan jag lärde folk, förstår du? Men när jag jobbade med Salla dem så lärde jag mig bara. Det var inte så att min rap, det kunde jag det, förstår du? Men det gällde business aspect, jag kunde inte det.
keyboard om man hade tagit hand om business aspect för mig. Så här, Steam-grejer. Jag får ont i huvudet varje gång de pratar med mig om Steam och sådana grejer. Och så vidare då. Så för mig så var det typ så här att Salla verkligen försökte det, få ut grejerna. Och när jag såg att han fick nej på nej och han hade köpat runt, blablabla hit och dit, så tänkte jag bara, okej, jag ska försöka få mitt håll. Då han blir glad och tänkte jag bara, kan han försöka få mitt håll? Jag försöker få mitt håll. Samma sak där, jag träffar för mycket bullshitters, för mycket drömmare, för mycket folk som bara hype, men ingenting händer. För mycket promises, för mycket lovord, och det resulterar till att jag börjar typ för mycket hot, förstår du? Jag börjar hota folk och leker inte med min tid och leker inte med mitt liv, liksom. I'm trying to do this, förstår du? Vad håller ni på med? Om inte du vill göra det, säg att du kan göra det, då går jag vidare bara. Liksom så här. Så jag träffar mycket sånt folk och det blir frustrerande. Och det slutade med att jag släppte wake-up call. Det slutade med att allt det resulterade till att jag släppte wake-up call. Och efter wake-up call, jag fick jättebra respons. Jag fick den responsen jag ville ha. Folk var nöjda. Folk tänkte bara shit så alltså, bla bla. Men in the back of my head, det där var för mig en filler. Det var en filler. Det var typ en sån här grej. Ser du, jag kan släppa det här. I can do this. Jag kan göra det här. Men låtarna och kontext i wake up call var ingenting som jag skulle säga att that's the best work I've ever done. Men det var mycket bra grejer. Jag hade mycket juveler där i som jag tyckte typen var oh shit, fan jag borde... Oh, I want to refresh that. Du vet, jag kanske vill göra om den här låten. Eller du vet, så här. Så har jag tänkt flera gånger om vissa låtar på Wake Up Call. Men det är släppt. Jag ville bara gå vidare och försöka släppa det med Salla och sådana grejer. Men sen så hittade jag... Jag fann en dead end bara. Jag stod vid en... Jag visste inte vad jag skulle göra, liksom. Det var en period, jag visste absolut inte vad jag skulle göra. Jag visste inte var jag var på väg. Jag så tänkte på, vad fan, du vet, så här, vad fan har musiken gjort för mig egentligen? Förstår du? Det var det jag tänkte, så här, vad har musiken gjort för mig egentligen? Du vet, absolut ingenting, bara frustration. Du vet, förstår du? Censurera om du vill, men bara massa hoes. Bara massa jävla fester, alkohol, drugs. Bullshit, det var bara bullshit i mitt liv. Det var bara skit. Och jag bara tänkte, du vet, musik har inte gjort mig någonting. Jag bara hamnar deeper i något hål som inte jag kommer ifrån. Och det bara ledde till massa frustration. Och jag kunde inte få ut den här grejen med Salla. Jag visste inte. Men det felet jag gjorde, jag konsulterade inte med Salla och Masse om hur vi skulle göra och hur vi skulle gå vidare efter det. Så det kan ha varit på min front att jag inte gjorde det. Att jag tog tag i dem och säger, uff, jag har försökt här, men fan, vi måste få ut det här. Vad ska vi göra? Jag typ basically gav upp där. Och det var det som grejer. Det var runt 05. Jag verkligen bara... Ja, jag är trött nu, liksom. Vad vill du göra då istället för musik? Nej, jag vill fortsätta musik. Musik är för mig mitt liv, liksom, så här. Så jag vill fortsätta musik, men jag jobbade med Jay. Jag hade fortfarande Ryan Guthrie-grejen på G. Jay utvecklades varje dag. Jag hade en annan kille som heter Flame som jobbade med Jay och mig. De utvecklades hela tiden. Vi hade en grupp som heter The Circle. Vi släppte typ så här veckans MP3. En gång jag slutade släppa musik, men jag gjorde mycket så här på instrumentaler och sånt. Jag tänkte bara, jag fick massa beats från folk, men jag tänkte inte slösa några beats på några jävla gratis MP3-er och såna här grejer. Så vi släppte massa gratis MP3-er och jag gjorde Buckle Up-videon som blev kult hit på något sätt. Och jag bara tänkte bara shit, alltså fan, jag förväntade mig inte det, liksom. Men det var den responsen jag förväntade mig från den här skivan. Liksom, för det var den, jag släppte videon utan låten på själva Wake Up Call bara för att jag ville bara se hur folk skulle se, vet. Jag pyntade för videon själv. Jag gjorde allting kring videon själv. Och organisera alltihopa själv. Människan som kom till platserna där vi spelade in video och så vidare. Det där gjorde jag nästan självmant, liksom. Det var massor som hjälpte mig. Rico One hjälpte mig. Formula One hjälpte mig. Liksom, jag hade de här peoples som alltid varit med mig från början. Hjälpa mig i de här grejerna, förstår du? Men jag hade aldrig ett bolag bakom mig som hjälpte mig med någonting. Det är sant, de grejerna, ja, jag har aldrig haft ett bolag bakom mig som hjälpt mig med grejer. Det är, så jag vet inte. Efter, du vet, för mig var det så här, buckle up, där fick jag mitt svar, förstår du? Men även om jag släppte buckle up, du vet, ingen som är skyldig mig någonting. Jag säger inte det, det är absolut inte det jag säger. Men vad jag försöker säga är bara att jag blir frustrerad, förstår du? Jag tänkte bara, du vet, få höra den här från mina vänner, typen, hade du bott i USA, det var tufft, förstår du? Jag fick höra den 1000 gånger, speciellt under den här perioden. Så här, och då blev jag bara trött. Så jag bara tänkte bara, you know what, I'm in the wrong place. Det är det. Det är så. Jag är på fel ställe. Men då glömde jag också av att
fan, jag gör musik ändå bara för att göra musik, förstår du? Men det blir för mycket politik också. För helt plötsligt kommer man till en del, musik handlar bara om politik, typ. Ja, vi vet inte om vi är redo för engelska. Men vadå, vill ni inte släppa musik eller? Okej, men vet du vad, då jag trycker upp en egen grej då. Jag snackar med lite folk, kollar om de kan trycka upp och bla bla bla. Hade jag säkert bott kvar i Göteborg och jag hade inte försvunnit, jag hade säkert släppt flera plattor. För sen kom ju Elsitt och alla de här grabbarna som är sina egna bolag liksom. De släppte grejer på grejer hela tiden. Ja, Elsitt då med, ja, Elsitt med, förlåt. Med Obnoxious och Obnoxious, Rico. Ja, precis. Här under 2005, under den här perioden så får du mycket hype från svenskundjord.com också. Ja. Där jag är chefredaktör under den perioden och Niklas då, din gamla vän. Ja, just det. Ja, mycket, det. Ja, som försökte hjälpa mig på alla sätt och vis också. 2005 så släpper du en diss till en annan rapper som du var med på 4 år tidigare. Frustration. På sju tumman. Frustration. Så att vi kan lyssna lite bara på det och då får vi känsla. Player. Ring grisen mannen, du behöver det. Fuck you up. Rappa till dem. Din jävla pister för dig. Fuck. Check it out. If I'm puff mash, of course punk I'm high when I rhyme. If I dissed you, I wasn't even trying that time. You gave me a song, I gave you a line. Sticks and stones might break my bones, but I don't feel them punchlines. Don't play dumb, I never liked you from the start. I dissed you out of the blue, nah, I dissed you from the heart. You ain't too smart, but you claim you're clever. The only thing right about you is your skin color. Fella, I've been gutter, better chill, little heifer. What you thought, that I dissed cash just to impress you? Nah, nah, rap to me is more than bragging and boasting. Think I'm faking, well, I'm known to turn you thinking and hoping. I've been doing this for years. I got more cuts on my mixtape than you pack for your whole damn career. You ain't shit. How long you gonna take the diss back this time? Like 2006, you prick, you make me. Du dissar alltså Casualty. Ja. Vad handlar det om? Ja, det är också en background story. Fat Milk-perioden. Jag blev bjuden på en barbecue-fest hos Danger. Ser de var där. Danger var där, Formula One var där, och Casualty var där, och NBA-teamet var där. Det var massa klassiska hits som var där. Och vi hade en session där. Vi hade en freestyle session allihopa. Jag ser dem typ, vi ended up bara rappa, freestyle typ 3 timmar. Under hela den här perioden, Casualty didn't even utter a line. Han hade inte ens en bar som han hade skrivit han kunde kicka. Han bara satt och bara, han bara garvade typ en angatan. För det är typ så här bara. No pun intended, jag brydde mig inte. Vill inte han kicka, du behöver inte kicka. Jag vet hur många som helst som inte vill kicka. Ibland vet jag heller kicka. Så jag sket i, jag brydde mig inte, tog ingenting personligt. Men vi pratade med varandra, vi hälsade på varandra, vi presenterade och vi pratade med varandra. Så vi lärde känna varandra under den här kvällen. Så jag tyckte han var cool. Ingen mer med det. En period senare så kom jag upp till Mondo. Jag förband för Black Moon var jag. Så jag var skitglad. Jag kom ju upp till Mondo typ en på. Jag och Palestine, I'm ready to do this. Jag var helt på G. Helt på G. Och jag vet inte hur han fick mig att bli helt drawn off. Men helt plötsligt kommer det 2 killar fram till mig och säger: "Hey, är det du som är Glacius eller?" Jag bara, ja, det är jag. Jag gillar inte när folk säger så egentligen. Jag gillar inte det. Jag vet inte varför. Det är bara sådana här som rub me the wrong way varje gång. Men han bara, är det du som är Glacius? Jag bara, fan du fet MC. Så jag bara, fan tack, jag uppskattar det verkligen. Men det är en kille som är bättre än dig, säger han då. Så jag bara, vem då? Så jag bara, vem kan det vara? Jag bara, typ, jag bara tar på defensiva smilet utan att vara. Han bara, Casualty. Så pekar han bakåt. Så står Casualty där bara med några jävla vita hörlurar. Kollar överallt förutom på mig. Han kollar överallt runt. Men han har sett mig. Så han står och smilar och tittar runt. Men han tittar inte på mig. Så jag bara, men om Casualty är så mycket bättre än mig då, säger jag högt. Varför ber du inte honom komma fram till mig och säga det själv i så fall? Och kanske till och med kicka en bar eller 2. Så de bara typ, du fan, du är tung, bla bla. Ja, det är samma. Ha det bra, så här. Så gick jag, så han hälsade lite på mig. Så jag tänkte, what the hell? Så jag och Persson, vi tittar på vad han tänker, vad är det för games han håller på med? Vad håller han på med? Ber han folk att gå fram till mig och säga att han är bättre än mig? Eller är det det han håller på med? Eller... Vadå? Jag fattar inte. Jag förstod inte det en gång han försökte med det. Så jag tänkte bara, okej, han är battle rapper. Han har folk som kommer fram till mig och säger att han är bättre än mig. Så jag sitter i en studio i Malmö några veckor senare efter det här hände.
sitter i en studio i Malmö, sitter bara och funderar och sitter och tänker på koncept och hittar dit och bla bla. Så satt och tänkte på någonting som någon sa till mig, kommer inte ihåg vem just nu, men någon sa till mig en period innan typ, alltså du behöver dissa rappare. Jag bara, men det finns ingen som är värd att dissa här i Sverige. Alla är ju schyssta människor, det är ju fan, de är tvärsa på bla bla, hit och dit så här. Så jag bara gav henne en one-liner typ, henne. Jag bara gav henne en sån B-one-liner bara för att typ se vad han ska göra liksom. Och det resulterade i att han dissade mig tillbaka och hade all material i världen och kicka om mig, men så kickar han bara en massa grejer som inte ens, du vet, the only thing you use your head for is your bandana. Men dude, jag använder inte bandanas. Jag använde bandanas när jag var typ 9 bast eller någonting, när jag, typ, eller när jag såg Tupac på någon grej när jag var typ 11-12 och typ tyckte det var asfett liksom. Men som en teenager till vuxen man, jag aldrig använde bandanas liksom. Han kickade en massa grejer som inte jag kunde relatera till, så jag tänkte, är det allt han hade kommit med? Han förtjänat ens min tid, så jag sket i honom. Senare efter det så satt jag i en studio ute i våran studio och chillade. Och massa hade sagt, du måste komma med en comeback. Jag bara, va? Till det där? Vad ska jag göra det? Skit i han. Så var det Sandler som gav mig en instrumental på den här låten då. Så satt jag på den och bara diggade så här. Och så jag vet inte. Frustration väckte och tänkte, nej vet du vad, jag ska sätta han på plats. Faktiskt, jag bara skrev så det var som det blev. Så jag mixade den snabbt, lyssnade igenom den 2 gånger, skickade iväg den. Så där sett. Och sen dagen efter så fick jag massa buzz. Och så, fan, du har startat kaos. Shit man, vad har du gjort, Glaze? 5000 nedladdningar på en dag, what the hell? Det är jag bara, let it marinate. Det var kul alltså. Ja, men ni har inte snackat sen dess då? Jo, snacka telefon. Nu har du gjort det alltså. Ja, ja. Jag vet inte om vi snackar efter. Nej, inte efter. Vi snackade i telefon innan. Och det var det som resulterade till varför jag skrev ännu mer. Bara för att han sa att han tyckte jag var nice i telefon. Jag bara, så du kunde inte bara komma fram till mig den gången vi träffades då och säga att du tycker jag är nice. Plus hälsa på mig bara för att vi har hälsat på varandra innan. Så jag menar, allt jag frågade honom satt inte ihop, du vet, han bara. Och så sen gick jag till, du vet, gick jag över gränsen och typ han bara, men lyssna nu, du som är battle rapper, mannen. Ska du be folk komma fram till mig så att du är bättre med, eller? Who the fuck, du vet, så här, jag bara jobbar ner honom. Och det sista som hände var att han hörde att jag skulle komma till Kingsize-galan. Och jag kom dit bara för att jag ville checka honom. Jag kom bara dit för att jag ville checka honom. Så han stack från Kingsize-galan innan jag kom dit, för han visste att jag skulle komma. Så det var det sista jag hörde från honom. Och så sen var det någonting, någon ville boka någon battle mellan mig och honom. Han dök inte upp. Och sen jag visste att han skulle inte dyka upp. Så han kom inte dyka upp. Så försökte någon vända på det och säga, ja men Glaze dök inte upp. Så här, jag bara, käften på er. För annars så... Blir det inte som, eller du har inte battlat någonting sen dess då liksom? Jag har inte battlat någonting sen dess. Men din kära kamrat från Four Sources då, OBX. OBX. Han håller ju obnoxious alltså. Han håller ju på, honom. Jag har ju sett honom. Jag blev helt chockad när jag såg honom, för han är fan bra också. Han är fan duktig också. Ja, han är ju en grym textförfattare, roliga grejer liksom. Ja, han har haft lite otur, han har chokat lite här några gånger. Ja, precis. Men grejen är, så som jag känner Håkan, du vet, hans chokes don't mean shit to me, för att han är inte så jävla rådigt. Att han står där och han kör och han bjuder på sig själv. Jag tycker det är fett grymt, för grejen är så här, jag visste inte att de höll på med den här skiten här i Sverige för sen kanske 2 år tillbaks fick jag reda på att de hade börjat med det. Och det var någonting som hände med A-Johan och någon från Kartellen, tror jag. Chrome? Nej, ja just det. Chrome var det, så var det. A-Johan en annan Chrome. Sida av Sverige rappar han upp till den. Ja, vem då? Chrome, okej. Okay. Som är ett, ja. Okej. Okay. För att jag tror att jag hörde någonting där, så jag bara, Chrome och A-Johan battlar. Det var någon som snackade, bara, har du hört om Chrome och A-Johan? Det var battlar? Vad menar du? De battlar bara rap, eller? Bara med beats in the back? Nej, a cappella, så som de gör på URL. För jag kollar på URL, jag kollar på KOTD, jag kollar på Don't Flap, jag kollar på alla de här grejerna. Men jag visste inte att de håller på med det i Sverige, på min bakgård, liksom. Så hör jag om det, så jag bara, ja men det finns uppe på nätet, bara bla, inte du skickar någon länk till mig. Så kollade jag på bandet och så säger de, what? Det är så här, fan jag måste ha sovit, fan vad jag har sovit liksom. Och de är ju all your one Chrome där, de blir fysiska också. Ja, men det här gick lite för långt Chrome faktiskt. Men hade du kunnat, hade du varit också ballat ur där eller? Jag hade säkert ballat ur där. Du tagit upp någon som har passed away. Och du gör inte det, fan, come on. Det var för långt alltså. Han hade väl tryckt hans flickvän på t-shirten också? Ja, något sånt där. Jag kommer inte ihåg vad det var. Det var något, han bara hade bara gått för långt. Och, så jag bara, herregud mannen. Så jag vet, men om det handlar bara om hans flickvän så då hade jag inte brytt mig. Vet. Mm.
Men jag vet inte. Jag vet, om du är en bär och du kan inte ta saker till personligt. Men jag vet inte, så som jag såg det, så som jag läste och så som jag uppfattade, så var det typ ena bara Chrome gick för långt, för att det var tydligen någons hans flickvän som hade gått bort eller någonting så här. Så jag vet inte. Så var det någon som sen, jag vet inte. Jag kan inte tala. Men på tal om att balla ur, så gjorde du det 2005. De skrattar åt det här. Titta på dem, de skrattar åt det. Du måste balla ut, Kalle. Du måste balla ut, Kalle. Kalle, kom igen. Ett steg framåt, två steg tillbaka. Fast du är med och bakar, för du är ingen del av kakan. Ett steg framåt, två steg tillbaka. Om jag äter mig med har jag inget att ge till Saga. Utan mat för länge blir jag galen väldigt snart. Tror jag par dagar har jag valt att vara i celibat. Saknar klart Hellis mat, hennes doft, hennes smak. Hennes vad var delikat. Visst äter kött, äter vitt, äter rött, äter fisk, äter grönt. Götet tills det här kommer balla ur. Första och enda gången kanske man hör det på svenska då. Ja, sen så gjorde jag en grej. Sen så övertalade massor med att göra en låt också. Ja, det var också så här första och sista gången som jag gjorde en låt på svenska. Jag kan inte alltså. Där kunde jag bara, för att det var bara en liten bridge-grej liksom. Det var inga problem. Och, för jag skrev den, så sa jag så här: gör så här, babbla. Men spela in den själv, säger de till mig då. Ja, jag kan inte göra det, säger de. Så, men de övertalade mig, så det blev fett. Jag blev nöjd, alla blev nöjda. Så jag menar, hade jag kunnat kicka så på svenska en hel vers, då hade jag kickat på svenska. Men jag kan inte, jag har försökt så många gånger. Men Stor sa någonting bra till mig. Han sa, practice, du vet, så som du praktiserar på engelska måste du göra på svenska också. Det är uniformad till engelska när du rappar i en takt nu. Så du måste försöka få det bara... Börja träna på det på svenska bara. Men samtidigt så tänker jag bara, nej. Men min kompis från XO sa till mig någonting roligt. Han bara, jag hoppas att du gör en till låt på svenska alltså. Första och sista gången, tror jag. Det är också en sån här låt jag inte lyssnade på sen jag gjorde den. Det var för att jag tänkte bara, det låter inte ens som mig. I can't even relate to this. Det skär i öronen. God damn, turn the music off. Det kan inte alltså. Det är liksom, fan, du har så sjukt mycket projekt liksom på G. Du liksom, under den här tiden har du Dirty Poet Society med Rico. Ja, just det. Jag kom med Dirty Poet Society. Det var Ricos idé och Rico ställde det för mig. Så det var bara naturligt att bara joina och bara hoppa på. Efter liksom Redline, efter det här liksom albumet som inte kommer ut, så blir det lite mindre liksom av musikskapandet i alla fall. Det blev stalemate där. 2005 var det. Det var stalemate. Det blev personligt, personal issues, och plus musiken höll på att gå mot en väg som jag inte kunde relatera till. All musik jag hörde från USA var I got clips, shoot niggas from the hips. Det var bara sån musik den perioden. Alla försökte göra en 50 den perioden. Ingenting influerade mig. Folk började göra annan typ av musik och försökte experimentera med musiken. Och jag kunde inte relatera så mycket till folk. Och det enda jag kunde egentligen göra, det var faktiskt gå på, med bara vilja bara. Jag jobbade med Jay och Flame och de två gav mig energi. Det var de två enda som, du vet, varje gång jag jobbade med de gånger. Och så ungdomarna jag jobbade med då också. För jag hjälpte dem att skriva såna här grejer på både svenska och engelska. För här började du med kampsport då? Ja, jag uppfann thai-boxing, eller upptäckte. Ganska sent upptäckte thaiboxning, eller? Jo, men jag hade upptäckt det innan liksom. Jag hade aldrig gått och tränat. Jag tränade boxning hela tiden. Så jag tränade boxning hela den sommaren. Så kom jag ihåg att jag gick tillbaka till min gamla klubb. Och så kände jag att det saknades någonting. Bara för att kolla på mycket på K1 och UFC och sånt. Så jag tänkte, fan, det saknas någonting. Så hade min vän sagt till mig sen 2002, kom till thaiboxning. Nej, hade jag sagt då. Det är ingenting, alltså, testa din thaiboxning på mig. Jag knockade på 3 sekunder. Så var mitt svar liksom. Så kom ihåg att jag skrev upp mig på någonting under sommaren 2005. Alltså sen till hösten så fick jag ett mail tillbaka och kom och prova på tisdag och babbla. Så jag bara, YOLO. Gick och testade, kom tillbaka, gick på gatan och bara, woof, bästa jag gjort i hela mitt liv. Jag blev kär med en gång. Men stack du utomlands och tränade någonting? Eller var du i Sverige hela tiden? Nej, jag var faktiskt i Sverige hela tiden. Folk trodde att jag var i Thailand och sådana grejer. Det var många som trodde att jag var i Thailand. Men jag var aldrig det. Nej, okej. Okay. Så du var i Göteborg och tränade? Nej, jag var mycket i Göteborg. Och du tränar för att liksom bli proffs och tjäna pengar på det liksom? Nej, äventyr. Folk gillar att åka mountainbike och klättra
klättra berg och hoppa fallskärm och bungee jump och allt det där. Thai boxing är min grej bara. Jag ville tävla, jag tyckte det var kul och jag tävlade som fan. Jag var SM och höll på att knocka SM-mästaren 4 år i sträck. Jag var SM-mästaren 4 år i sträck. Var med i Fighter Mag 2 gånger och på intervjuer och folk försökte få med mig i... Min tränare ville få med mig i VM-laget och sådana här grejer. Så det var många som backade upp mig i thai-boxing också. Underbarn, du vet. Går jag in i det hårt... Så blir man duktig. Man är intresserad att man blir duktig. Det är så bra. Det är naturligt. Men du håller på fortfarande? Ja, jag håller på fortfarande. Jag håller pass och tränar folk och så vidare. Nu har det varit stilla redan i 2-3 månader bara för att jag har varit sjuk. Väldigt sjuk. Men nu har jag kommit tillbaka just nu. Så. Vad har det varit för sjukdom? Är något? Mögelfiftad. Mögelfiftad? Jag skojar inte med det. Har du ett gammal mögelost? Eller? Nej. Grejen är vi har en studio i en källarlokal. Så hade det blivit en vattenskada där vid bänken. Så hade inte jag tänkt på det. Så under perioden förra året när jag tränade väldigt mycket så blev jag sjuk hela tiden varje gång jag överansträngde min kropp. Så om jag tränade i 3 veckor och jag kom i jättebra form så var jag sjuk i 2 veckor. Sen så hände det samma sak. Att jag tränade 1 månad, sen körde hårt i 2 veckor, blev sjuk i 3 veckor. Så höll det på så. Så sista gången typ mot vintern tänkte jag, vad fan är det med mig liksom? Jag kan inte andas ibland och bara bla hit och dit. Sen fick jag hjärtklappningar och hjärtstopp, andstopp, allt möjligt hände med mig. Och från början av året var jag akuten 3-4 gånger. Och så då var det nog så tänkte, var det en kompis som sa till mig att kolla så du kanske inte har mögel i studion eller någonting, du vet, för du är där jävligt mycket på helgerna. Du är där typ från måndag till söndag och så kommer du tillbaka och så är du fucked up alltid 2-3 dagar och sen så kommer du tillbaka, sen kom till helgen så blir du sjuk hela tiden. Så kolla det, förstår du, så här en timme då. Jag bara okej, kolla det, så var det så. Fan vad sjukt det var liksom. Det är inte det första man tänker på. Nej, liksom. Man ska ha någon mögelskada. Liksom. Nej precis, det var det sista jag tänkte på. Liksom. Men allting stämde när jag la 1 + 1 och tänkte efter att börja googla och sånt där. Men det är det som är grejen, googlar du så har du allt. Det är det som är grejen. Så därför tänkte jag aldrig så långt. Men när jag läste om mögel så var det så. Känner du att du är förkyld och blir täppt i näsan när du har varit i ett rum med mögel så är det tecken också på mögel och såna grejer. Och så tänkte jag på det. Det har hänt nästan varje gång nu de senaste 3-4 månaderna. Det måste vara det. Så börja gå djupare. Så var jag en gång i studion. Sista gången jag skulle bara hämta grejer där. Och så bara fick jag annöd och sådana grejer. Bara herregud. Är det... Jag ska säga, under den här perioden, vad har du liksom gjort för att få bröd på bordet? Så att säga? Jag har varit PT. Privattränare och jag höll pass och så, sen så jobbade jag med bygger och sen jag slutade förra året för att jag trodde att jag blev förgiftad på jobbet först. Så jag flippade över på min chef och sånt och så det, helt... Knocka honom också. Nej, han fick gå hem till sin fru och säga att han hade blivit påkörd av en spårvagn. Nej, inte så långt, men fan, jag måste egentligen be om ursäkt nu, för jag trodde faktiskt att han inte tog hänsyn till mig. För att jag tänkte att vad fan, det kan vara vad som helst. Babbla hit och dit. Han försökte förklara mig. Han försökte ge mig en bok om asbest och sånt. Hallå, det är genom år. Och du vet, jag var utsatt för asbest. Det måste vara det, sa jag. Du vet, jag flippade. Alltså, nu var jag sett i böcker. Sådana här grejer. Jag kan ju skada ens breath control också om man ska spotta rap. Exakt, ja. Asbestlungor, då är det ju slut med rappen. Ja, precis. Men grejen var att det gjorde inte det. Jag kickade verser hela tiden i studion. Så. Men nu har jag studion hemma. Det var ju Same Blood Entertainment där ett tag. Ja, Same Blood Entertainment, ja. Och det namnet rullade med från 2005. Men sen blev det liksom, det var jäkligt snackigt. Du var som ametist 2009. Ja, det var mest för E-boy. Jag var fortfarande om det här teppet. Jag visste inte vad det soundet som vi... Du vet, jag experimenterade E-boy. E-boy ville jobba. Armage-killarna ville att jag skulle jobba med E-boy. Jag tyckte det var en bra idé. Jag jobbade gärna med E-boy. Men jag ville inte typ... Jag ville inte få någon boost av det. Jag ville inte det. In the back of my head tänkte jag till det. Men det här är inte min typ av... Du vet, det här är inte vad jag vill göra egentligen. Och...
jag var inte musiksugen på det sättet. Jag hittade mitt nisch och jag jobbar med en kille som jag tror du känner. Bless från Norrköping. Absolut. Jonathan. Ja, för fan, vi har gjort grejer back in the days när man var 14 bast. Alltså. Jag fick kontakt med honom ungefär i slutet av året. Förra året när jag höll på med min platta. Jag jobbar med en fransk producent som heter Black Brown. Så Black Brown, han är väldigt mycket symfonier och sånt. Sen så jag kommer inte ihåg hur jag fick kontakt med Bless, men jag lyssnade på hans beats på SoundCloud, och jag blev helt stum. Vänta nu. Vem har du jobbat med innan? Du vet, han bara nämnde ett namn som inte känner mig. Rusty Labels, what the, I never heard of you, blah, blah. Jag bara tänkte, jag har sovit så mycket kanske. Nej, det kanske bara mitt fel, jag har sovit så mycket. Okej, okay, men kan du skicka mig lite beats eller? Blah, blah, blah. Han bara, jag skickade lite beats, han skickade mig en beatpack. Jag lyssnade igenom. Jag tappade hakan. Jag tänkte, what the fuck. Jag bara ringde upp honom, fick hans nummer, snackade med honom. Jag bara, vill du jobba på en platta eller? Så han bara, så vi håller på nu. Fan vad fett alltså. Ja, jag har försökt pusha hans grejer i år och dag, känns som. Alltså, han har Eyes and Bees. Ja, Eyes and Bees. Han och Timpa är fucking otroliga. Alltså. Jag satt och tänkte, du vet. Det här jag menar med Sverige, du vet. De här killarna är grymma, du vet. Jag har lyssnat på Bless, jag lyssnar på hans Dynamite EP som är fucking, alltså, helt grym. Och jag fattar att jag bara tänker, det här är så mycket bättre än de grejerna vi gjorde, tänker jag. Alltså, varför händer ingenting liksom så här? Och Bless snackar om att jag ska fokusera på att producera mer än att rappa på hit. Jag tänker bara, okej, vet du vad, jag kan inte fokusera på det just nu. Men när jag klarar mitt album, han har inget val än att släppa en skiva eller göra någonting. För han skriver skitbra, den killen. Så det är alltså Bless som håller på att producera din kommande skiva? Alltså. Faktiskt. Jag har hållit lite så här under the table. Men... Ja, okej. Okay. Men det är ju riktigt häftigt. Alltså. Ja. Norrköping signerat då? Ja, precis. Så, så du har varit i Norrköping? Jag har varit i Norrköping en gång, men det hände inte så mycket där nere. Jag blev inte comfortable där. Det tog för långt. Jag var där en vecka, spelade in en vers. Blev inte comfortable där. Okej. Nej, men det är det du håller på med nu. Och du gjorde också ett projekt med E-boy då. Rose Radio 2009. Vilket blev bra, jag är nöjd med samarbetet. Jag gillar E-boy som fan. Det blev några bra låtar därifrån som jag tyckte om. Men som sagt, det var mest för E-boy. Enligt mig, som jag tycker. Jag tyckte bara att det var bra att han ville jobba med mig. Jag tyckte det var kul att jobba med honom. Han är grym. Sjuk rappare alltså. Oh, han är grym, han är fucking otrolig den här killen alltså. Han kan ju rappa på svenska också. Jag har inte hört det. Har inte gjort det alltså. Jag har inte hört det. Jag ska spela. Men då liksom, efter det här så, du lämnar Glaciers bakom dig i namnet. Artistnamnet. Och byter namn till... Mr. Levin, ja. Jag vet inte, det är också en sån här grej som, jag vet inte. Det började med att jag använde namnet Mr. Levin i olika forums och såna här grejer. Och min pojk tyckte det var häftigt. Han tyckte det var ashäftigt, Mr. Levin. Så det fastnade bara. Så när jag fick det här suget att göra musik igen... Det var snack om länge att jag ville byta om det, men sen så sa han, nej, folk känner, min manager sa det till mig, folk känner det som Glaciers och rullar med Glaciers. Så jag bara, okej. Okay. Så nu blir, men det blir Mr. Levin? Ja, nu blir det Mr. Levin. Och du ligger på Solid Music? Solid Music, ja. Och ska släppa via där då? Ja, jag ska släppa via. Och det, men din kid, han är börjar bli typ tonåring snart? Ja, han är tonåring. Alltså, han typ, han dunkar snart för mig. Alltså. Är han 14 eller? Han är 15 nu. 15, så du var 18 när du blev pappa? Ja, precis. Ja. Så han är big boy nu. Han kom tillbaka från USA för några veckor sedan. Han var där i Houston och spelade till basketläger. Så han har duckat mig lite nu. Han spelar basket alltså. Han spelar basket. Han har duckat mig lite. Jag utmanar han till matchen nu, så vi ska spela match imorgon. Det är dags att han går in och mördar dig i en 16 alltså. Du gjorde på Down South Ballers tid. Ja, det är, alltså, jag har sagt till han, du vet. Studion är hemma, det är bara att köra när du vill, du vet, han var. Så, det, jag behöver inte vara här, han är lite blyg för mig. Vet. Men jag vet att han har gillat min musik, för han och hans kompis har skickat beats till mig en gång. Och han sa att det är min kompis som har producerat bara bla så här. Jag hjälpte han lite hit och dit. Så kom ihåg att han, det blir faktiskt bra. Så jag bara, varför använder du dig själv då? Så blir han helt så här, han bara blyg och tittar neråt. Vet. Så jag vet att han är för blyg för mig alltså. Så det som händer är att du har typ klart ett album nu då? Ja, snart. Helt snart, väldigt snart. Planen är egentligen att jag ska... Bless tycker att det är för mycket. Jag vill ha ut det här tapet, album och en EP under loppet av det här året. Och grejen är att
Vi är efter nu och jag skulle haft ute mitt mixtape för en månad sedan. Skulle haft ut den. Men det blev inte så bara för att för mycket omständigheter. Hände för mycket. Studion, jag var tvungen att flytta till studion och bli sjuk och såna här grejer. Och satt, ja, var fett orolig. Och Bless jobbade på en annan grej också en period som han höll på med. Så han var på bollen med två grejer samtidigt. Och hans koncentrationsförmåga är den bästa. han är bättre än vad jag är. Sådär. Men han är grym alltså. Jag bryr mig inte allt han gör. Och visst fick jag ibland säga att det är en grej inte bra, men allt han gör är fan kul alltså. Jag tycker han är skitgrym. Jag tycker han är inte den bästa som jag har jobbat med. Då är det alltså nytt material på G. Vi har suttit här ett tag och pratat här nu. Vad har du för känsla över tiden här nu? Alltså över de här åren du hållit på från Four Sources fram till idag. Jag fortsätter bara göra min grej. Ingen skyller mig någonting. Jag tar skyller någon någonting. Jag bara fortsätter göra min grej. Grejen är så här. Jag känner så här bara att jag måste. Det är avslutade affärer som jag har med den här plattan. Och jag vill få ut den. Det är det enda liksom. Vad det är för content i plattan spelar ingen roll. Men så länge jag har den där plattan ute bara. Som jag borde ha gjort och borde ha släppt för länge sedan. Så länge jag har haft den då kan jag vara lugn. För just nu så känner jag lite, inte så här att jag måste ut en platta, men jag vill nu ha ut plattan. Det är mycket som har ändrats de senaste 6-7 åren. För förut ville jag inte ens ha ut en platta, jag bara tänkte, fan skitsamma, vad fan, jag bryr mig inte om det här liksom. Fan, hiphop har varit där för mig, så många som har varit där för mig och du vet så mycket som vi har gjort för på grund av hiphop, det är ju värt det liksom. Det är bara, det är, plus min mamma också, hon kommer slå sönder mig om inte jag kommer ut med den här plattan. Ja, grymt, vi ser fram emot den i alla fall. Både jag och Gatuslangs lyssnare skulle jag tro. Tack så fan, ja. Jag uppskattar det. Har du några avslutande ord? Något visdomsord från en man som har kickat länge och väl? Jo, jag har faktiskt några ord. Jag kan bara säga så här: om du utöver rap på något sätt eller producerar på något sätt, få ut det ni gör, det. Sitt inte och håll på saker och ting. Det är ingen idé, du vet. Om inte du kan få någon som kan distributera dina grejer, gör det själv. Förstår du? För att gamet ändrar sig hela tiden. Och grejen är så här, du behöver inte anpassa dig till gamet, men få gamet anpassa dig till dig också ibland då. Så ibland när inte det funkar för dig, du är game changer. Be a game changer och bara gör det du måste göra liksom, för att få ut din musik. För det är ingen idé att sitta och hålla kvar i saker och ting. Det var så vi tänkte förut, vi håller, vi väntar, bla bla, rätt tid. Vänta på att den här personen släpper och ser responsen eller någonting, bla bla. Nej. Gör responsen själv liksom. Ta tag i det. Får du den responsen som du vill ha, try again, gör igen. Du har i alla fall fått ut en grej. Du har katalog nu, förstår du? Viktigast egentligen att ha katalog. Vill du göra musik, gör musik. Och så fan, dela med musik. Musik ska delas egentligen. Det är det som är det viktigaste. Det tycker jag är viktigast. Speciellt om du är en rappare, MC eller gör musik överhuvudtaget. Få ut din skit bara, du vet. För det är fan möda, det är tid, du vet. Det är väldigt mycket tid folk lägger ner på de här grejerna. Så det är så bara det. Grymt. Tack så hjärtligt för att du kom till Gatuslang. Tack själv. Två timmar och 45 minuter har vi suttit här nu. No, det var värt. Det var kul, ja. Faktiskt. Mäktigt att ha det här. Tack. Tillsammans, tack.